Alfa-skolan på e-mail. Jag ser Sverige spela mot Finland. Jag hör Sveriges publik jubla när Mats Sundin gör mål. Jag känner glädje när jag är på den här matchen. Har Lukas Sandström, 8 år, skrivit och önskar Tre Kronor lycka till från Alfa-skolan i Fagersta. Och VM-finalen är igång. Ölund in mot Kiprosov. Domare i matchen är Alex Dell från USA. Han har dömt tidigare och visat sig vara en bra domare. Harry Solander. Finländarna ändrat lite grann i sitt lag. Inte den här, i den här kedjan har man satt in Tuomainen istället för Eloranta som var med i senaste matchen. Tuomainen är med för att han är större, tyngre och tuffare. Sverige inne då med Forsberg, Sundin och Modin. Och här kommer Thornberg. Thornberg får ett skott som är lite för långt utanför för att det ska vara riktigt godkänt. Ölund. Forsberg gör det. Tuomainen kom in i förra matchen istället för Eloranta på den här positionen. Sista perioden gick han in då. De matchar in honom här. Här kommer Falk. Niklas Falk som spelar med Renberg och Dahlén. Klockan stoppas av Hevelid. Kan spela säkerhetsspel om han hade haft lust. Över till Jonsson, men jag tyckte det där var ändå bättre alternativ uppe på Balu. Hevelid igen. Där är passning. Lite nervös tydligen. Fan. Hevelid. Sverige är bortalag i den här matchen. Har alltså fördelen i nästa match att matcha som hemmalag. Det är en liten fördel. Vissa avgörande sekvenser kan det vara stor fördel. Vid tekniska situationer och i slutet av matchen så kan man alltså vänta ut bortalagets byte och anpassa sig. Svenskan inne med Kim Jonsson, Micke Johansson, Kjellberg. Micke Johansson igen. Försöker få över pucken till Niklas Sundström. Och då är också femte länken till Christer Olsson med den inne på isen. Kjellberg över till Kim Jonsson, hakas. Ingen större fara, det är Rintanen som är på svensken. Pucken till Lydman. Sundström kommer att checka för hjälp av Kjellberg. Micke Johansson, Micke skjuter, målvakten ner där med klubban och han försöker skjuta mellan benen. Det syns, och sen en ny svensk chans, en styrning utanför Micke Johansson, så ramlar Kjellberg. Lydman vid pucken, krockar med Jokinen. Jokinen via sargen upp mot blå, ingen svensk på plats för Christer Olsson får jaga i fatt. Kim Jonsson, Sverige tar in då. Färjestad-grabbarna Nordström och så är Bergqvist med. Nu kommer också Jönsson inne där i Bergqvist. Bergqvist försöker hitta tillbaka till Nordström. Nordström kommer ur läget. Får en smäll på benet. Håller balansen. Tacklas däremot om kull i nästa skede. Jörgen Jönsson och Bergqvist jobbar. Kiprosov till puck. Kiprosov, en lång passning som kommer att gå till icing. Och vi får den första avblåsning efter 2.45 av VM-finalen. Där spelet redan direkt har visats upp på det sättet som vi har förväntat oss. Det är alltså finsk sammanhållen lagenhet i mittzonen som står emot svenska försök att gå in med pucken under kontroll. Och när de väl får tag i den så lägger de ut den, gärna i mitten, just för att det svenska laget ska få börja om bara, mer än att man ska få något konstruktivt uppspel. Micke Johansson skott, men så landar nere med klubban. Tekning för Sverige. Vi till ett skott. Jörgen Jönsson var det som pekade. Ölund. Och till mitten mot Jönsson. Verkligen passning går inte riktigt fram. Finländarna vill jaga i fatt pucken i den svenska zonen. Thornberg först. Över till Bergqvist och ut ner till finska backen Lina. Det är en nedspel, en inspel i svensk högerdel och så Helminen, den eminente passningsspelaren. Han försöker till skott, han har gjort 2 mål i turneringen men han har många passningar. Här kommer Sundin. Sundin har med sig Modin. Vad väljer han för alternativ? Han har backarna med sig också. Spelar till bak till Forsberg. Forsberg tacklas av Lydman. Upp mot Peltonen, går förbi Peltonen, in i zonen igen av svenska backen. Niemi till Tuomainen, till Helminen och så fram mot Peltonen. Peltonen får, som tur är för svenskarna, pucken lite för långt bak. Hårda tag förstås, men inte oschyssta. Timmonen vill gärna komma till skott, lyckas inte svenskarna få pucken ur zonen. Igen då den svenska zonen till Kim Jonsson. Kim lämnar över direkt till Renberg. Renberg ner med pucken. Dahlén i första svensk
Utan Macau i mittzonen. Dahlén får inte tag i pucken. Kim Jonsson istället. Dahlén nu då. Tacklas tufft av Macau. Så sätter svenskarna ordentligt mot i närkampen. Och så får Macau ändå pucken av Kim Jonsson. Kim Jonsson stör i alla fall Macau. Så passar skottet. Går en meter utanför målet. Karalatsi. Karalatsi till Macau. Till Rutto. Till Dahlén. Dahlén har med sig Renberg. Offside, domaren har blåst. Ni vet ju att Peter Nordström är en relativt ny spelare i svenska lag. För 3 år sedan så spelade han faktiskt i Munkfors. Men idag, Peter, är det VM-final. Hur känns det? Ja, det är väldigt kul att man kan gå den långa vägen från division 1 och även division 2 tidigare och gå och spela landslag. Det är bra för pojkarna som spelar division 1 att det går att bli bra även så då. Så det är väldigt kul att vara här. 0-0, 4-40 in i matchen. Sverige in med Mikael Johansson, Kjellberg och Niklas Sundström, Thornberg och Ölund i backar. Det verkar som att det är lite matchning från det finländska laget framförallt. Då sätter man in Helminen-formationen mot vår Foppa och Sundin-formation. Finländarna har Niemi och Lydman, Jokinen, Kappanen och Rintanen inne. De chanser som har skapats genom misstag framförallt från svenskarnas sida just här vid blålinjen. Kjellberg. Har han att välja på. Han är med Ölund som drar till ett skott mer eller mindre på måfå. Och förbi ner till Micke Johansson. Micke till Sundström. Har varit inne på 8 mål framåt och inget bakåt. Niklas Sundström, det är lite av hans storhet. Han märks inte så mycket, han har inte gjort mer än ett mål själv. Han har varit inne när lagkamraterna fabricerar. Här kommer Ölund. Just Sundström. Och Nordström in igen. Tacklar Timonen. Bakre försöker hjälpa till. Loss kommer istället då Kappanen. Skott från alldeles för långt håll. Ska inte kunna resultera. Hasse Jonsson upp via sargen. Finländarna in med pucken av Karalakti. Konstig studs. Hevelid har lite bekymmer att få pucken under besittning. Upp igen mot Bergqvist. Ikonen långt finländskt spel. Försöker bygga upp någonting. Svenskarna kan genom Hevelid återta pucken. Det är Nordström. Nordström lägger ut. Till Linna. Där in då med proffskedjan. Modin som får checkar. Jönsson är fortfarande kvar. Forsberg har kommit in. Sundin väntar och han kan gå in nu när det blir avlåst för Isaac. Bägge lagen är väldigt måna om att komma igenom mittzon så fort som möjligt. Och så enkelt som möjligt för att just inte tappa pucken där och låta motståndarna få chansen till kontringar. Hittills har finnarna tycker jag spelat mera komprimerat. Håll ihop lagen mera. Det är på enstaka gånger som de har slarvat vid byterna just beroende på att de försöker att matcha vissa backar som är lite större och starkare kanske mot Modin, Sundin, Forsberg framförallt. Det är tredje gången som Sverige möter Finland i en VM-final. Vi gjorde 92, vann med 5-2. Vi mötte dem 95 i Stockholm och förlorade med 1-4. 92 gjorde Peter Forsberg 1-0 för 3 kronor. Han är inne på isen nu. Pucken av Christer Olsson. Kan inte få till något skott där Forsberg. Och håller kvar i kontrollen till Kim Jonsson in mot Sundin som också var med i Prag 92 liksom Patrik Kjellberg. Svenskarna in i zonen nu då. Sundin, Forsberg. Forsberg mot Niemi. Sundin hålls undan av Lydman. Helminen fram till Peltonen. Peltonen i vass målskytt. Det där skottet bekymrar inte svenskarna. Nu då. Jag får komma till en snabb kontring. Forsberg går i rakt på målet och skjuter målvakten, lägger ner klubban och därmed blockerar han så att inte pucken kan gå ut på mållinjen. Det är en utvisning på finländarna. Svenskarna lägger på, det är Renberg som är sist och så är Kalvalik där framme. Det ska vara en finländsk utvisning efter 7:13. Tommy Boustedt. Ja, jag har koncentrerat mig på den finska eventuella matchningen mot våran proffskedja här. Men det har inte varit någon sån speciell matchning utan de spelar ju Helminens line där och det är ju deras offensivaste line. Så jag tror man satsar offensivt i Finland då. Man spelar inte för att försöka ta bort Sudden och Foppa och pojkarna här. Annars här nere vid rinken
så kan man verkligen uppleva tempot eftersom man står så nära isen. Idag är det faktiskt det högsta tempot, den högsta intensiteten så här långt i turneringen. Det är oerhört nära att Forsbergs puck går in där mellan armen och kroppen på Aris Olander. Utvisningar, vad blir det? Blir det två finländska och en svensk, vad gissar vi? Ja, det tror jag är logiskt sett. Timonen till att börja med ska väl utföra den ursprungliga utvisningen då, en holding. Och sen så tror jag det här interna gruffet också kommer leda till ett par dubbelutvisningar, va? Karalakti åker dit bort. Ska han in i båset? Nej. Nej, jag tror inte han var. Nej, jag tror inte han var inne. Men Johan Thornberg, stackaren, den minsta lilla pojken, han får ta vila sen. Ja. Och Tuominen, ja. De var då inne efter. De kom in sist i hela gruppet där, och då tar domaren om, för det ser han rätt lätt då. Och sen så Timonen om ursprunget. Har du sett Timonen åka dit? Ja, han kommer på väg nu. Nu kommer han. Just det här med att man spelar Helminen mot Foppa, det kan vara flera anledningar till det. Just att den formationen är ju offensiv i det svenska laget också, va? Och man hoppas väl då att kanske Helminen ska kunna servera upp till Peltonen och Tuominen så att man kan få kontringar på de två. Det är samma där, för att vi har ju lite offensiva backar också som gärna faller upp när Foppa har pucken. För han är ju sån i spelstilen att han håller i och håller i och håller i och väntar och drar på sig folk så att han ska kunna spela någon ledig. Ja, det blir spel 5 mot 4 då. Den sista utvisningen, den dubbelutvisningen ska väl kvittas, va? Fyra finländare inne och fem svenska. 7-13 kommer dessa tre utvisningar på. Timonen har så att säga ett eget straff. Thornberg och Tuominen har samma form av straff. Kim Jonsson ner med pucken till Renberg. Renberg har med sig Dahlén där borta. Dahlén har Falk med sig. Falk får pucken. Kan välja alternativ. Han har backar i Christer Olsson. Och så Kim Jonsson går upp mot bort till stolpen och går passningen förbi klubbladet. Tyvärr på Renberg. Där visste Karalakti vilken variant svenskarna använde. Han höll ögonen på Renberg även fast han var tvungen att titta vad Dahlén tog vägen också. Här kommer Falk. Niklas Falk. Till Kim Jonsson. Kim tvekar när han ser Karalakti. Förstå, det är en stor, stark finsk back. Och så är det en ny utvisning. Jag tror faktiskt att det är just Karalakti som åker. För en crosschecker? Ja. Tar Kevin Jonsson rätt rent där i sargen. Crosschecking. Efter 7:50. Det är väl en ganska klar utvisning det där. Jag tycker det är bra att domaren är lite extra observant inledningsvis. Ja, det är intressant att se nu. Nu får vi alltså en 5-3 situation. Tidigt i matchen och med killarna lagom in i det hela. Så att det här är ett utmärkt tillfälle att riktigt stämma i bäcken och visa finländarna att vi är på gång ikväll. Att de får kämpa ur underläge hela tiden. I 1:24 ska Sverige spela 5-3. Det är ju bra om det inte blir riktigt så länge. Sundin nere vid Solanders vänstra stolpe. Jag kan tänka mig att Modin står mitt framför. Foppa ska ha pucken någonstans på andra sidan vid höger stolpe. Och sen har vi Ölund och Hevelid som backar. Hevelid som inte gjort med mål än i turneringen. En av få svenskar. Hevelid, Jonsson och Nordström är de ordinarie spelarna som inte gjort med mål. Så får vi göra om det där. Ny puck. Jag tror att Foppa inser att det här är lite av ett gynnare tillfälle. Och dessutom så är det ju så att om man klarar ett 5-3-läge utan att släppa in ett mål så lyfts laget även. Så att det här är ett viktigt skede i matchen redan så här tidigt. Nyckelläge ska det vara. Det är det redan nu. Ja, Tekning som din är naturligtvis bästa på det. Modin och så blåser igen. Blåsar den inte Ferens på Hevli. Här har vi ett typiskt så kallad kompensation. Han höll i klubban. Då såg domaren den och Hevli åker ut. Han höll i motståndars klubba, ska vi väl förtydliga kanske. Jaha, då blir det 4-3 då. Kunde läsa på läpparna vad han tyckte om den utvisningen. Konstigt nog väldigt ofta
som såna här utvisningar kommer han. Här kommer pucken. Tur att den inte tar. Kent Forsberg är snabbt undan. 4-3, det är också ett bra läge för Sverige. Och Carina Lidbom och vi andra hoppas nu att Sverige ska sätta en puck. 7.57 skriver på utvisningen på Niklas Evelin. Ölund har då Forsberg som har tagit pucken. Kim Jonsson och Ölund i backen nu istället. Mats Sundin. Trång mot sargkanten. Tappanen bort mot Kim Jonsson. Ölund är till vänster nu. Där. Ner med pucken till Foppa nu, grabbar. Som står bortre vid bortre stolpen. Ner i högra hörnet på Forsberg. Och så kommer Kim Jonsson. Laddar skottläger. Ingen retur. Den håller Ari Salander. Mycket fint. Nackdelen med oss att ha Foppa och Sudden inne, det är att pucken ska ju vara hos de två. De är inte då den typen av spelare som går in framför mål för att styra och ta retur. Utan då är det mycket bättre att ha Fredrik Modin i den situationen. Kan vi inte önska oss Sundin som back? Jo, jag tror det blir det också nu. För att han är alltså högerskytt och vi behöver en som kan skjuta direktskott från vänster sida också. Vad säger Tommy om Bostedt? Nej, just det här med att få en högerskytt upp i backposition är mycket, mycket viktigt i det här läget. Just när man spelar 4-3 som vi gör nu så måste man ha en vänsterskytt på högerposition och en högerskytt i vänsterposition. Så vi vill ha tillbaks Mats i vänsterbacksposition, eller hur grabbar? Det passar alldeles utmärkt. Ja. Kan Modin stå lite framför istället och skymma respektive vara spelbar när Foppa har pucken. Helmenen mot Sundin. Forsberg. Gå på mål. Ja! Nej, målvakten är där. Bra läge för Peter Forsberg och Modin får stryk där framme. Låt vara att det var ett mycket bra skottläge, men det är viktigare nästan att få igång spelet och få finländarna ur position och Sylander framförallt ur position innan vi går på avslut. Det går liksom för fort. De tre andra hinner inte anpassa sig till Foppas snabba beslut där. Vi gör om det igen. Vi har 7-3 skott än så länge. Och teckningar. 8-0. Det är verkligen vad sant. Har vi inte förlorat en enda teckning? Nej. Nej. Statistiken ska ju inte ljuga. Nej. Sundin igen då. Nu är han fram och tekar. Sen ska han bak och täcka. Det hinner han inte. Ölund var inte på rätt plats. Så har Sundin tappat sin hjälm. Han fick den avriven i teckningssituationen. Där kommer han ändå. Offside. Då. Och så offside ganska klart på Modin. Och Unger. Här nere följer vi spelet mycket intresserat och det är i fokus Mikael Renberg som provocerar fram de finska utvisningarna i den här matchen. Finnarna spelar tufft mot Renberg som står upp, tar smällarna och så ser den amerikanske domaren Dell det hela och så åker finländarna ut istället. Upp till Håkan och Lasse. 34 sekunder kvar på Sveriges 4-3 läge. Vad har vi gjort? Ingen ändring, nej. Samma fyra spelare inne. Och så ner och hämta fart. Inte stå och vänta på pucken. Ölund. Ölund till Sundin. Sundin över till Forsberg. Forsberg fram till Modin skulle han ha spelat. Det hade varit jätteläge. Han går själv och skjuter högt. Vilket läge. Modin hade kommit alldeles fri om Forsberg hade spelat. Men det var ju ganska bra gjort ändå. På benen på Peter Forsberg pucken. Hämta ner den, åka ner i egen zon för att hämta pucken. Sundin där kommer passningen, tar den med skridskor och så skjuter han direkt. Och målvakten är nere och finländarna har 4 utespelare. Liksom Sverige. Modin ner mot Sundin. Och pucken bakåt till Ölund, ner till Sundin. Sundin har linna på sig. Kommer med backhandskott, målvakten räddar. Returen går till Timonen. Nu är det 2-1, för han har med sig Peltonen till vänster. Och trean också. Där, ja. Passar mycket, mycket bra. Fint bakåt och där räddar Salo. Och det är en ny finländsk möjlighet. Nej, pucken spelas bakåt till Timonen. Bra finländsk spel. Härlig räddning av Salo. Ölund. Bra backsträckat av Foppa och också täckt skott tillsammans med Salo där. Karalakti, Niemi, 5-5, Niemi igen, Tappanen, Niemi, möter Falk, spelar en djupled passning diagonalt mot Timonen, ner mot Dalén. Så det är Lydman, Lydman, pucken till Falk, bak till
Dahlén igen och så är han med sin ena anfattning så stark, han bränner sig loss och kommer han fram på målet och får han till ett skott. Nej, det täcks av finländare och Falk får inte tag i pucken och inte heller Dahlén förrän nu. Så ner pucken i zon, svenskarna genom Renberg. Får rensa zonen, Renberg ändå längst fram direkt för att hugga och ska få tag i pucken. Till Jokinen, Renberg igen där och irriterar. Finländarna kommer inte riktigt långt. Till Bergqvist. Bergqvist får inte fram passningen till Jönsson. Och Renberg och byter. Istället till Nordström. Nordström med bra fart på skridskorna. Kommer förbi två finländare. Lättar ner pucken så Lander kan lägga över till Karalahti. Karalahti får på sig svenskarna i mittzonen. Och Johansson Jonsson ner med pucken. Lander, Karalahti. Mekiao direkt på sig Nordström, drar svensken, lägger pucken att åka på Borotto. Över tillbaka till Mekiao, tacklas av Bergqvist, ner till Rutto, Mekiao mot Christer Olsson, pucken till Jonas Bergqvist. Jonas kan se sig för, gör inte det, slarvar istället, Lios tar pucken. Lios ner i hörnet, tar med sig Rutto. Ett öga på Karalahti som är mitt i slottet och då blir pucken blockerad. Mikael Renberg har vi ju sett hur han slänger sig fram i de mest omöjliga situationer framför mål. Är du inte rädd, Mikael, när du ställer dig där framför målet och vet att det kommer så många smällar? Nej, direkt. Det är där man gör målen också, så att vill man göra mål får man ta lite stryk också. Så smällarna, det är värt smällarna för att göra mål? Ja, absolut. Jo, det är ofta inte så jäkla farligt. Det är lite små crosschecking här och någon slashing där, men liksom det är lite plåster på såren om man får sätta en puck där framför. Två gånger Peter Forsberg. Defensivt uppoffrande jobb med att täcka pucken och sen så har ju ett läge tidigare genombrottspeter. Som så när ger Sverige ledningen med 1-0. Jag sitter fortfarande och retar mig lite över att han inte spelade mot dig. Sverige, Ölund. Ölund lyfter in pucken som Johan Hedberg plockar till sig den och får känna på matchpucken. Den svenska reservmålvakten som gör sin 47:e landskamp. 29 gånger har han varit avbytare i de 47 landskamperna. Det är helt andra förhållanden med Salo som gör sin 61:a landskamp. Han har bara varit reserv 17 gånger. Fortfarande en överlägsenhet i 10-1 i teckningar till Sverige. Så att, vi hoppas att inte det förändras så här, för du är en viktig teckning i egen zon. Peltonen gör mot Micke Johansson. Vi kan väl säga slutar nästan till oavgjort, men Sverige får ändå kontroll på pucken. Fram, dålig passning av Niklas Sundström. Ölund, ja, egen baksida. Egen mål, så en finsk chans. Aj, aj, aj. Slarva inte där nere, grabbar. Det var Tuomainen som fick den där möjligheten. Tack vare just svensk slarv. Nu har Sverige möjligheten. Niklas Sundström, men han är relativt ensam. Micke Johansson jagar på vänstersidan. Går in i mitten till vänster, kan ha spelat till Kjellberg. Vill inte det, därför han får inte kontroll på pucken. Han vill nog så gärna, men kan inte det kanske rätt sagt. Helminen lyfter undan. Ölund. Upp i mittzonen. Pucken av Sundström till Micke Johansson. Micke har Kjellberg med sig. Kjellberg till Micke igen. Johansson lyfter ner i hörnet till Niklas Sundström. Niemi kommer direkt på honom. Kjellberg får pucken. Lägger bakom målet Micke Johansson. Och Tuomainen. Tuomainen rensar undan. Svenskarna kunde ha tagit pucken, anser linjemannen. Ingen avlåsning alltså för Icing. Dessutom stoppar ju Salen pucken. Bra gjort av Hevlid. Får undan pucken också. Renberg lägger ut. Karalahti tillbaka över. In i anfallszonen. Och farlig styrning av Jokinen. Och så en ny finländsk möjlighet kanske. Det är en linna som skjuter. Styrningsförsök av Jokinen. Som i år har blivit både juniorvärldsmästare och finländsk mästare med Helsingfors. Vi ska gå från de här legenderna till Leif Borg. Små tricks som spelarna använder sig av kan ni hålla ögonen på. Här är det Kim Jonsson som jagar Ville Peltonen. Han kommer att slå Ville Peltonen med klubban lite lätt över armarna på den sidan. För att sen gå med kroppen på andra sidan. För att Ville Peltonen inte ska veta vilket håll Kim tänker ta honom ifrån när de kommer ner i kortplanket. Där slår han honom lite lätt. Det är inte så hårt som det kan tyckas. Lite lätt på armarna. Och så tar han honom med kroppen på andra sidan. För att inte Ville Peltonen ska veta vilken sida han ska gå på.
Ikonen ska teka. Falk. Kim Jonsson kommer dit, trycker till finländaren lätt. Christer Olsson i sin kamp, närkamp med Alatalo. Pucken till Kim Jonsson. Kim bort mot Falk, misslyckat med den passningen. Kim Jonsson får ta tillbaka den. Den här passningen är inte bättre. Den mot Dahlén. Två stycken i rad. Det var inte bra, Kim. Skärpning i passningsspelet. Pucken går ut över Sarri. De finländska backarna är mer noggranna med att de gör av med pucken på ett säkert sätt istället för hela tiden hitta bladet på en medspelare. Det är viktigare att inte få en kontring emot sig, Tommy, eller hur? Helt riktigt, Håkan. Och i övrigt när det gäller matchningen här nere så börjar det förändras lite grann nu. För nu förra bytet här när Helmenen-kedjan var inne så var de inne mot den svenska Sundström-kedjan. Så att det kan hända lite rent taktiskt här nu. För övrigt att rapportera, Tommy Salo ser mycket, mycket, mycket skärpt ut i målet. Sundin böjer sig ner mot Lios. Finländarna får ner pucken till Christer Olsson. Christer kommer att få på sig Rutto, den här tuffa grabben ni vet. Han tacklar också svensken, men den här gången är det tufft. Så är det fram en puck fram mot Modin av Sundin. Men det är ingen svensk där uppe annat än Malmös Marko Kiprosov. Han spelar ju finländska lag. Ner med pucken igen då i den svenska zonen. Christer Olsson, Rutto som åtsäkas men han tas bort av Kim Jonsson. Det är Kim Jonsson fram till Modin. Modin lättar pucken vidare mot Forsberg samtidigt som han tackas om Niemi. Nu spelar vi på folk som står still. Vi måste spela på de som har fart så att vi kan komma ifrån finländska mittlåset kan man kalla det i zonen. Lios in i rundan, en tackling och så pucken fram till Tuomainen. Tuomainen mot Hasse Jonsson. Hasse Jonsson får undan finländaren som ändå hinner få till ett skott. Forsberg lägger pucken mot svenska båset. Vi ser inte Modin och så har svenskarna ganska mycket folk på isen vid bytet. Ingen utvisning för många man i alla fall. Pucken in i zonen men då är det offside. Det är lite slarvigt alltså. Vi tar lite för enkelt på det här. Vi söker bra långa uppspel. När det inte funkar så spelar vi ofta på stillastående person som i sin tur ofta går fel när man spelar upp i mitten. Och då får finländarna precis sådana här kontringar. De vänder spelet i mittzon. Och det är svåraste som finns för det oftast. Forward försvunnit upp. Backarna står still och är kvar och har gjort ett misstag. Vi luckar mitt emellan. Finländarna tar pucken. Mark går in och skjuter. Mycket felpassningar i den nerver. Ja, nej, jag tror att finländarna har överraskat oss lite med defensiven i mittzon som gör att svenska backarna blir lite oberäkbara vad de ska göra. Svenskarna formerar sig till nya attacker. Djupledspassningen gick till Nordström men han fick inte upp fart mycket med Bergqvist. Den här skjuter direkt och det är bra räddning av Solander som håller i turen. Lite heta känslor mellan Jörgen Jönsson och Linna. Nersläpp i finsk zon. Såg man återigen, när vi en gång skulle få ett uppspel i mitten så är alltså svenskarna en mot en kan man säga. Det är back mot svensk forward och finsk back mot svensk forward. Det finns egentligen inte så många alternativ att hitta ett avslut utom att skjuta som Jonas gör. Finländarna har rent taktiskt och med lagmaskinen spelat ut svenskarna än så länge tycker jag. Utan att skapa så mycket. 14.56 in i matchen. Honken, Leif Honken Holmqvist och Rolle Stolz kan konstatera, liksom ni andra, att det är 0-0 när Sverige nu får chans att skjuta genom Ölund som gjorde 1-0 målet. Och där svensk chans igen. Aj, så slår Jörgen Jönsson åker ut 2 minuter efter slashing på Solander. Ja, han slår på Harry Solander efter 15-0-1. Åker ut för interferens istället. Men var pucken inte på väg dit mot mål? Jo, men Solander, jag vet, han står inne i det blåa området. Det är hans område där. Ja. Och i och med att han står där inne, där ser vi han börjar en gång och där två gånger va? Han får inte röra Solander uttaget där inne i området. 15-1 och Jörgen Jönsson ut. Tommy Bostedt. Ja, jag tänkte rita lite på det här med uppspelen som Håkan var inne på. Om det här är den svenska zonen här och uppspelen ska gå åt det hållet så är det ofta ledigt i den här ytan bakom finska toppforwards att spela upp. Men här måste det komma svenskar med skridskåkning och röra sig och bli spelbara. Håkan sa att de står still i mittzon svenska forwards här ute. Och då blir det inga bra uppspel och då hittar man inte de här ytorna heller. Så det är helt rätt, Håkan. 15-1 alltså, interferens på Jörgen Jönsson. Sverige numerärt underläge. Karin Sundin och Forsberg, Hävelid och Hasse Jonsson. Mycket stark finländsk eller svensk box. Finländarna tar väl in kappan ändå, det brukar de göra. Nej, det blir Helminen, Tuomainen och Peltonen. Och
Karalahti och Timonen, men inte Kappan. Finland som är turneringens näst bästa lag i numerärt överläge. Sverige är det bästa i numerärt underläge. Heveli. Lång, stillsam puck. Sekunderna tickar. Karalahti har ingen brasket på sig heller. Och så kommer då till Helmenen. Så ökar tempot. Kommer över till Peltonen. Peltonen in i zonen. Tacklas av Hasse Jonsson. Heveli hjälper till. Lyfter pucken ner i Finland. Här måste man alltså sätta press på Helmenen när han håller på att transportera pucken. För det är hans vägvinnande pass som är den avgörande faktorn om det här ska funka för Finland eller inte. Timonen en god skjuts, precis som den andra backen Karalahti. Timonen glider ner och så får han glida lite för länge. Men svenskarna kan sedan återta pucken och så missar Sundin sin uppbackning på Peltonen. Så pucken bakåt till Timonen, Timonen till Helmenen. Helmenen då har Peltonen ner i hörnet. Tuomainen framför mål. Karalahti skjuter och han skjuter utanför. Skjuter det planket och ner i Finlands zon. Timonen. Kommer Kappanen in, Rintanen in och Jokinen in. Sverige har Kjellberg och Falk inne och Kim Jonsson och Ölö. Jokinen in mot Kappanen, Rintanen ner i hörnet. Direkt åker Kim Jonsson på honom. Kim är där, slår till pucken, får tag i den men inte ur zonen ändå. Finländerna har kontroll, men där ute i hörnet gör det inte så mycket att de befinner sig. Och Kim Jonsson mot blå linjen, Linna står kvar. Och pucken in i zon, men inte nu när Ölund till slut rensar. Bättre boxplay från den här formationen än föregående. Lite drygt 20 sekunder kvar på utvisningstiden. 0-0 mellan Sverige och Finland. Hasse Jonsson kommer an i kraft med Jokinen. Och så Sundström över mot Kjellberg. Pucken är kvar i zonen. Linna för ner den i svensk kortplank till Kappanen till Jokinen. Jokinen bak mot blå linjen, men då har Kiprosov åkt ifrån sin position och Sverige klarar det här. Där kommer Jörgen Jönsson in på isen igen. Ja, det var fint gjort. Långt upp är Sundström och så kommer direkt Jörgen Jönsson på Alatalo. Pucken till Kiprosov. Kiprosov får på sig Peter Nordström, är där med klubban. Fiskar åt sig pucken, får hjälp av Nordström. Går till Jörgen Jönsson, tillbaka till Nordström. Nordström försöker vicka över pucken mot Hevelid och så tacklar svenska pucken. Balansen gör svenske Bergqvist och finländaren Törmänen kommer att få 2 minuter för en fasthållning. Ja, konstig rubricering, men likväl så var det en utvisning. Han var väldigt högt upp med klubban i huvudet där på Jonas. Så att det var inte någon annan. Tommy Westlund och Stefan Lund, den svenska målvaktstränaren. 17-32. Och alltså finländaren ut. Jag tycker ändå att domaren är, han är konsekvent. Ja, ja, han har en bra nivå på den här matchen. Har fullt under kontroll. Det är bra också för det främjar spelet mot de här, mellan de här två lagen om man håller den här nivån. Sverige har Dahlén, Falk, Renberg, Kim Jonsson och Olsson, Christer, som back. Inte Dahlén. Dahlén på sin Jemi. Öppen med Lydman och Christer Olsson åker ner i hörnet. Otto kommer, hinner undan för finländaren gör Frölunda backen. Kim Jonsson då på med klubban på pucken men inte ner i önskad riktning med passning. Han får kämpa i mittzonen för att ta tillbaka pucken. Rotto gör ett bra jobb för finländarna. Dahlén, Renberg mot Lydman, Dahlén. Så får finländarna till en blockeringssituation. 18-03 in i första perioden. Det står 0-0. Nersläpp till vänster blir det om Ari Solander. Väldigt aggressivt numerärt underläge spel av finländarna där man inte ger Sverige en möjlighet att vända upp med bröstet inåt banan för att hitta ett bra vägvinnande pass, utan hela tiden ser man på trots att man är en man mindre. Thomas Rundqvist, Sveriges näst mäste landslagsspelare genom tiderna numera, har flyttat bokhålarna till Feldkirch. Sverige 1-29 i numerärt överläge och då ställer vi upp med Sundin som vänsterback och då kommer väl Sundström vara inne där, ja, med Modin och med Forsberg. Och då måste vi utnyttja det också, att få pucken upp och ett skott på Mats rätt så fort så att finländarna blir överraskade. Forsberg
Sundström ner bakom mållinjen där. Hoppar pucken över Sundströms klubba. Eller Sundins klubba, förlåt. Ner till Sundström. Sundström håller i. Baka till Mats. Niklas Sundström. Pucken mot Modin. Modin kommer loss från sin bevakning. Sundström spelar till Sundin, till Sundström, till Forsberg. Forsberg. Fri passning till Modin som skjuter direkt. Bra skott. Det är dock täckt av Solander. Bra variant. Gammal beprövad att Forsberg går och släpper pucken vid första stolpen. Det gjorde han redan som junior, ofta i junior-VM. Oj, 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 oj. En tuff tackling på Peter Forsberg och Niemi. Det är därför Håkan ojar sig. Ölen av pucken, skjuter en lobb i plexiglaset undan av kapparna. Tog den här tacklingen hårt? Nej då, han får passera den. Han är medveten om att ducka. Här kommer Sundin. Fall. Så är det snart slut på den första perioden. Jag hoppas att Sverige ska få till något i det här numerära överläget. Men det lyckas inte särskilt väl. Det var ett skott där av Modin som var bra. För dåligt passningsspel. Kjellberg. Ölund. Jag ser, vi lägger aldrig pucken på blad. Vi lägger den svårt för medspelarna att ta emot. Du är inte snäll, du tänker inte på isen. Nej, det har inte med isen att göra. Det har med killarnas inställning att göra. Att man alltså håller pucken en tiondel för länge. Man vill hela tiden söka ett öppet läge istället för att lägga den första instinktiva passningen. Det är den som får upp tempot. Det är den som också gör att man får en tiondel extra att ta emot pucken på. 8 sekunder kvar på utvisningstiden på terminen. Och det är bara 36 sekunder kvar på första perioden. Modins chans var bra. Ja, det är ju den som Dahlén och Husko har utövat så bra framgångsrikt här. Och den är väl scoutad också av finländska laget. Även fast man hade en annan personell uppställning från Sverige så visste man att det inspelet, om man får kalla det på det viset, skulle förekomma. Men visst var det Marcus Näslund och Forsbergs specialitet i junior-VM, kommer du ihåg det? Ja, och sen har det Forsberg och Garpenlöv under 92-VM när vi mötte Finland också i final. Karalakti och Hevelid ner mot Renberg. Renberg inne nu med Micke Johansson bland annat. Micke går framför oss och drar svensken omkull. Ingen utvisning den här gången. Ner med finländarna i svensk zon istället då. Sverige har kontroll över pucken. Hevelid. Niklas tittar sig för. Vad kan han göra? Väljer Nordström som alternativet. In i mitten. Micke Johansson. Micke fram mot Kjellberg. Kjellberg. Enansattning kan förstås inte komma förbi och Peter Nordström försöker hjälpa till. Stötta pucken och då är det slut på den första perioden. Den är mållös, den är 0-0. Sverige har 12-7 i skott. Ja, en svensk period av puckdominans, men jag tycker att finländarna faktiskt har överraskat och spelat bättre än svenskarna. Här. Unibet. Espero que la haya pasado muy bien. Leave everything you've got on that football field and never stop believing in yourself. Väntan är över. Äntligen är det dags för en ny säsong av NFL. Viasat Sport presenterar premiären av NFL. September. Vilket av lagen har en formkurva som pekar uppåt? Vad säger Håkan Södergren? Ja, finländarna hävdar framförallt att deras formkurva är på väg uppåt. De menar bara att de var väldigt bra innan turneringen, gick in i den bra, fick en liten svacka nu. Men i och med vinsten mot Kanada, eller rättare sagt vinstlotten att gå vidare gentemot det oavgjorda resultatet från Kanada-matchen, gav de en skjuts och de är på väg uppåt. Svenskarna vet man ju därmed inte. Vi har ju varit bra hela turneringen och någon gång tar ju alltid flytet slut också. Sverige som inte har förlorat en enda match, inte tappat ett poäng hittills i den här turneringen. Det har aldrig hänt förut att Sverige vunnit 8 matcher i rad. Sverige inne då med proffsgrabbarna. Här har vi Sundin till Modin. Modin är relativt ensam. Då tar han det där skottet som är högt och studsar mot. Forsberg slår till. Målvakten är med på den där. Det var bra gjort av Solander på den där tennisen. Eller bandeskottet som Peter Forsberg sköt. Studsar pucken snabbt på den glatta isen. Thornberg trycks direkt upp i planket. Kommer upp igen. Rotto. Fint spel bakåt. Men inget skott av Leo. Istället då Thornberg.
Thornberg bara låter pucken glida ner samtidigt som Sverige håller på att byta. In kommer Renberg, Dahlén och Falk. Det är svenskarna genom Dahlén och Renberg som ligger högt upp och så studsar pucken förbi Salo. Ner till Mäkiao mot Evelid och så är svenskarna bra med där framme. Det är Thornberg som står framför sitt eget mål och rensar. Linna håller pucken mot blå linjen men inte kvar. Mäkiao istället fin finländs början på ett snabbt skott. Nytta kommer från Kappanen. Returen går till Mäkiao. Stå inte still nu svenskar. Lättar Evelid pucken upp mot Dahlén. Går istället till Lydman. Ner till Kappanen. Kappanen mot Evelid. Evelid bryter. Han har gjort det bra den här turneringen stort sett hela tiden. Lydman via sargen till Jokinen. Jokinen mot Sundström. Passar förbi svensken. Kappanen för pucken. Direkt spelar av Rintanen. Rintanen går mot mål. Får pucken för långt framför så Salo kan styra undan. Rintanen igen. Evelid på honom. En hård brottningsduell där som Jokinen går segrande ur. Jokinen håller pucken. Lättar pucken mot svenskar. Går i alla fall fram till Kappanen. Kappanen kommer i dålig vinkel. Skjuter utsidan av stolpen. Returen över till Kiprosov. Kiprosov ner via kortplanken till Kappanen. Svenskarna står still framför målet. Och pucken studsar ut i mitten. Timonen. Efter att fylla upp den. Går bort till Hevelid. Evelid upp mot röd linje till Sundström. Förbi Micke Johansson, förbi Kjellberg. Ner igen i svensk zon till Christer Olsson. Han har direkt på sig Alatal. Skott direkt från Nikonen. Som är... Salo inte står alls och vilar sig utan han är direkt beredd varenda gång finländarna får. Men när de övriga svenskarna ser det lite si och så ut med oss nu. Här kommer Termin. Svenskarna kan kontra. Bergqvist. Nordström. Får inte åka förbi Ikonen som tar undan svenska så tar lång tid för honom att komma upp i fårsäkringsläget. Alatalo släpper Bergqvist med Ölund tar pucken. Ölund ner i kortplanket. Linna bort mot Jörgen Jönsson. Jörgen är till Bergqvist. Bergqvist mot Ikonen och förbi honom hakas. Spelar framför målet men svenskarna är borthållna. Det är Karalakti som tar hand om Jörgen Jönsson som ändå får tag i pucken. Spelar tillbaka mot Nordström. Nordström till Bergqvist. Till Bergqvist igen. Bergqvist skjuter målvakten. Behöver inte ingripa för pucken går inte fram mot hans benskjut. Karalakti istället. Den här gången är det finländarna som känner trycket. Jag tror att den här matchen kommer avgöras genom att ett backpar kommer att... Eller att vilket backpar som kommer... Nej, nu ska jag uttrycka med det. Vilket lags backar som kommer att göra bäst ifrån sig i uppspelsfasen. Leffe? Finsk variant i powerplay. Finländare försöker gå upp samtidigt som bortre backen går ner. Peltonen har pucken här och försöker nå det spelet. Samtidigt som den här finnen försöker dra med sig svenske backen Niklas Evelid. Hävelid är på väg upp och så sticker bort backen, men Hävelid läser det och även Jörgen Jönsson och det blir ingen situation av det. Finländska taktiken har lyckats så här långt. Nu ska vi se om Sundin kan tillsammans med Modin och Forsberg få till tryck i offensivzon. Går pocken till Lydman. Forsberg försöker kommer åt pucken och hjälpa Sundin med en snabb dragning men det glider lite för långt ifrån honom och Peltonen ser att Sundin kommer i fatt och lägger han bara undan pucken. Det där ser ju meningslöst ut alltså men det, alltså, det får svenskarna att släppa tryck på pressen och initiativet i det här bytet. Det är oerhört viktigt med de här små grejerna. Sundin gör en bra grej mot Helmenen, kan han få en passning också. Han hakas upp och pucken går till Modin och Forsberg med sig. Forsberg tillbaka mot Modin men går lite för långt framför Modins klubba och finländarna lägger ner till en ny lång puck, en icy. Där är återigen precis samma sak. Peltonen på vänster sida, Tuomainen på höger sida. Ser vansinnigt dumt ut egentligen. Och de svenska backarna gör det någon gång också istället för att vara konstruktiva och få misstag gjorda. Det är det jag försökte mena med det. Jag uttryckte mig lite klantigt där tycker jag. Thomas Nordahl och Gert Fylking begrundar matchen. 4-13 in i andra perioden, det är 0-0. Se om vikingarna kan sätta öka trycket nu. Falk, tekning.
mot Lius. Bak till Kim Jonsson. Bra skott. Han sparkade pucken bakåt. Det får man inte. Men det måste ta med klubba först. Gjorde han kanske. Oj, oj. Det var bra chans. Kim Jonsson. Fin teckning av Falk. Samma två som tekar igen. Lius och Falk. Så är lost. Se om linjemännen väljer att byta ut någon av tekarna. Skottläggen för Kim Jonsson. Den här gången går utanför. Returen via sargen. Upp av Rutto på svenska ben. Stötta via Renberg och Falk ut i mittzonen. Och så håller Falk och hakar Jokinen som slänger sig. Domaren tycker att det är filmning. Kiprosov spelar Rutto. Rutto får pucken till Mekiao. Mekiao in i svensk försvar. Dahlén ner mot Kim Jonsson. Falk åker i mitten i zonen. Får inte pucken. Där kommer bra passning till Renberg istället. Renberg lättar mot Jokinen. Jokinen via sargen upp och tas i anfallszonen av Sundström. Sundström ner mot Dahlén. Dahlén hinner inte dit. Kjellberg in också. Ner till Jokinen, till Karalahti. Kjellberg upp och påcheckar. Det är bra brutet av Micke Johansson. Hittar inte rätt med passningen. Karalahti lyfter undan och det blir en ny icing. Det tycker jag tyder på att svenskarna i alla fall har fått finländarna lite konfunderade. Ja, det här bytet då var det finländska backarna som inte såg till att uppspelet gick igenom svenska försvarsrören, utan svenskarna kunde bryta en bit upp på blålinjen och vända spelet igen, och då blir det kontring. Där vill finländarna ha till en utvisning på Per. Ja, jag hade inte protesterat även om de finländarna hjälper till, men vad han försöker få det till, det är inte hakningen, utan de tar alltså på hakan på honom. Ja. 5-23 andra perioden, fortfarande mållös i Zürich i VM-arenan, en gammal velodrom som är ombyggd till ishockeyhall idag, eller den här turneringen. Fin teckning igen, Thornberg. Thornberg gjort ett mål, kan han göra ett till? Nej, han har gjort ett till turneringen, inte något i matchen förstås. Ett lyft för terminen, åka på Alatalo, Lund är klart först. Pucken står på kant, spelas till Micke Johansson. Ner med pucken, studsar mot Solander som finner sig tvungen att blockera. Vi har bra teckningsstatistik, så det är helt riktigt att man sätter press på Solander så att vi får en möjlighet att vinna ett avgörande teckning i zonen. När du säger bra statistik, vad är det? Ja, vi vann 15-6 i första perioden och vi leder redan med 4-1. Så att vi har klart överläge. Det har inte gått 6 minuter än av andra perioden. 0-0. Givetvis flest svenskar och finländare på läktaren som kan tillsägandes inte är riktigt fullsatt. Det är 9000 människor här i den nästa isan. Nersläpp. Lurar Jörgen Jönsson det. Timonen. Timonen mot Peltonen. Där är Modin också. Förlåt, det är Nordström. Och så kommer Helminen in i zon. Kan inte gå in där för att Tuomainen hade gått in. Oj, det är jättesvarig domar. Ja, ingen blåsning. Och Tuomainen är där och hjälper till. Och så försöker då svenskarna ta tag i pucken. Och det är väldigt nära. Åh, vilken chans till slut. Den Kiprosov spelar över till Timonen. Timonen missar när han ska skjuta. Och Nordström kan rensa undan. Åh, vilken bra räddning av Tommy Salo. Domar missade offsiden på Peltonen här. Han tittade på Tuomainen som gick ur offsiden. Men då var istället Peltonen en meter på fel sida. Så att det här chansen skulle egentligen ha varit avblåst långt innan. Tuomainen som hittar just Peltonen. Men Salo är med. Vilken underbar räddning. Det var fint han håller i pucken här. Sen Kiprosov. Undan med pucken. Ja, det är rätt taktik. In då igen med Sundin, Modin, Forsberg. Christer Olsson och Kim Jonsson i backen. Finländarna med Mekiao, Lius och Rutto. Karalahti och Linna i backen. Pucken går till Karalahti så småningom. Farligt när pucken studsar så där. Nu är det Forsberg som har med sig Modin.
Då blir det en lättare slag på Forsbergs skridsko ifrån Linna. Pucken, vart går den? Till svenska till Sundin. Sundin har Nordin framför målet som åker i position. Spelar han bakåt och då har Kim Jonsson åkt ur det läget där han var. Där han också har försvarat sig Kim Jonsson tillsammans med Christer Olsson. Ja, så den tar lugnt nu. Och så kommer Rutt och slänger sig när Olsson tacklar honom. Ingen utvisning i något av fallet. Men nu ligger det inte långt ifrån. Han får finländan någon utvisning. När Sverige har pucken och lägger ner den i zon och så blåses det efter 6:53 av andra perioden. Och vad säger domare den? En Mäkiaho som kommer att bli utvisad för det här. Ett kroppben. Är det på Sundin? Modin. Modin, det är det. 6:53. Tripping blir då anledningen efter 6:53 alltså. Tony Mäkiaho. Nu står domaren under lite press här, för det var ett par tveksamma situationer innan där som finländarna ville ha utvisning för. Och så tar han då istället Mäkiaho. Det är väl inte otänkbart att det dyker upp ännu en kompensation. Typ Hevelid i förra periodpausen. Vi har en man på läktaren nu, Åke Unger. Så sitter tillsammans med Rickard Fagerlund, vad tycker du? Ja, jag tycker att Finland överraskat det här långt. De är energiska, de spelar väldigt tätt på våra killar. Vad vill du se av Sverige? Jag vill säga att de spelar till den killen som har fart. De får lite ytor så att vi får upp tempot. Då hoppas vi att det kommer nu. När Sverige har Dahlén inne, Falk och Renberg. Det är Falk som ligger högst upp i anfallszonen. Sverige har alltså numerärt överläge. Utvisningstiden var 6:53. Falk. Renberg åker till höger. Han är offside. Det blåst också. Där ska ju passningen komma. Lägg ner den kortsargen så vi kommer förbi blålinjen utan misstag. För då hinner Micke att hämta upp den. Och sen så har vi spelet lagt djupt nere i finländsk zon. Finland som har 8 spelare kvar sedan den berömda OS-kampen mot Sverige. I Tre Kronor finns det 9 spelare som längtar efter att få sätta pucken i mål och påminna finländarna om vem som är bäst. Vi håller Dahlén, Falk, Renberg, Kim Jonsson och Christer Olsson. Ikonen, Terminen, Lydman. Och Niemi är inne på Finland. Skottar Renberg! Dahlén, bredsida, pucken ner till Falk, bakom målet till Renberg. Renberg får sig Niemi, hinner få passningen upp mot Kim Jonsson ner till Dahlén. Dahlén har ingen spelare framför målet än. Nu kommer Renberg och backhandskott försöker han sig på. Och då ser ni att Förmenen kan gå till attack. På långt håll. Salo styr ner pucken mot Kim Jonsson. I alla fall spelade Sverige till sig möjligheten. Tack. 1 minut kvar av utvisningstiden nu. Modin. Går förbi svenskarnas klubba. Sundström försöker stoppa pucken. Han har hjälp av Forsberg. Forsberg. Och nu med Sundström nere i hörnet bakom sig. Hittar passningen till Ölund. Nu kom pucken till Sundström till Forsberg. Framför målet är Modin i position, försöker få till att han ska komma i skottläge. Får inte passningen heller, men den lyfter honom. Nu Foppa är lite övermodig här va? Nu tar han alla avslut själv, drar ner tempot på dumma avslut. Spela pucken. Får han den igen. Bort sidan kommer Sundström, skjuter. Det är dåligt riktat skott upp också över plexiglaset och det är avblåst. Det är bra att Foppa går att ta ansvar, men han får inte vara övermodig. Han är bara människa han också och alla ögon fokuseras ju på honom där han har pucken. Smarthet, spela då istället till killar som inte har samma uppfattning som han själv. 8:34 in i andra perioden. Inget mål än i VM-final nummer 1. 19 sekunder kvar på utvisningstiden på Mäkiaho. Finnarna gör det väldigt bra i boxplay tycker jag. De arbetar fortfarande tätt och blir inte stressade och far ut på egna rider utan hela tiden ser de till att arbeta ihop. Finner teckningarna nu också. Timonen lägger ner pucken. Tas hand om av Ölund.
Forsberg. Sundin. Modin. Ölund. Ner mot framför målet var Forsberg. Bra gjort av Ölund. Ölund skjuter och så styrningsförsök. Nej, jag trodde att Modin eller att Sundin skulle få chansen. Här är Forsberg. Forsberg hakas lätt av Kiprosov, kommer loss. Ner mot Sundin. Timonen på honom. Färvänder bra. Mot Modin vill han ha passningen. Lyckas inte med det. Lios undan. Upp mot blå linjen. Ut i mittzonen. Thornberg. Finländarna manövrerar ut svenska forwards i runt den finländska boxen. Alatalo. Alatalo har med sig Kappanen och bakom ligger finländare på språng för att kunna skjuta också. Det var Niemi som var med. Ölund fram till Falk. Falk ut till Dahlén. Dahlén in i zonen. Kommer den där speciella dragningen. Framför målet är förstås Renberg. Kommer han bakom och hjälper. Och så åker Falk ur position. Renberg hölls kvar nere av Lydman i den finska zonen. Falk. Kjellberg. Sex man. Ose Sundström. Kommer in på också. Många svenskar. Då passar oss lite här med byterna. Sundström där. Tappar balansen tyvärr. Motattack av Lydman. Spelar på klubbladet till och med Hasse Jonsson. Bra dragning av Kjellberg som räddar upp situationen för hjälp av Hevli. Bra tempo i matchen nu. Mycket skridskåkning. Karalakti slår ner pucken mot Hevlid. Hevlid ramlar, tappar balansen just när han ska slå ut pucken. Hasse Jonsson och Hevlid. Hevlid tryck bakifrån upp. Ganska hårt av Terminen. Peltonen, Linna, Terminen, Hevelid och dem. Och Terminen närkamp igen, det har vi sett ett par gånger i den här matchen. Sundström upp till Kjellberg. Kjellberg och Micke Johansson som åker långt fram av svenskarna. Men Linna är först. Och pucken tas hand om Pelton. Peltonen med tvåsårspassning. Och efter 11.07 får vi en ny avlåsning. Nu jobbar och sliter vi svenskar med pucken framförallt runt den finländska boxen som är väldigt strikt och tuff. Vi åker mycket och vi sliter på krafterna och det här ska vi ändå tänka på. Det är 120 minuter. Vi ska alltså spela 2x60, Tom, och jag tror att vi börjar slita ut oss fysiskt alltså. Tommy Boström. Det är väldigt mycket en kamp man mot man där ute på isen nu. Det är inte så mycket taktik där utan det är man mot man. Svenskarna har pucken, finnarna försvarar sig. Det är närkamper, det är tufft spel. Det är ingen som vill vika sig riktigt här nu. Det laget som har den bästa fysiken kommer att vinna den här matchen. Det är min uppfattning. Ja du, vem har det? Ja, vem gör av med krafterna utan att få utdelning? Så kan man ju se det. Den som kommer få första målet nu får ju då ett litet lyft. 0-0 står det. Det har gått drygt halva matchen. Christer Olsson. Nordström. Försöker med han borthållen av Kiprosov. Timonen uppspel i djupled. Går på svenska ben och klubbor och studsar pucken fram och tillbaka. Mäkihau får ner pucken i kortflanket. Lius. Fick mot Kappanen, så är mot Mäkihau som inte får kontroll på pucken. Rotto tacklar Kim Jonsson. Berget på pucken högt upp men ut ur zonen i alla fall. Lydman. Jörgen Jönsson på honom. Och så kommer Bergqvist att spela till Nordström framför målet. Spelar till Jönsson istället tillbaka till Bergqvist. Bergqvist då till Nordström. Nordström försöker skjuta. Ramlar just när han ska få till ett skott och Niemi bryter. Niemi mot Kim Jonssons offside. Niemi åker in i zonen och lämnar pucken utanför det. Han visste nog inte riktigt var han var på isen. Börja spelet upp och ner. Det här med krafter, alltså det sinar fort i det här tempot. Vi ska veta också att det här är alltså tionde matchen för bägge lagen under 3 veckor av VM. Och det är alltså, nionde matchen under 3 veckor. Och det är, man har inte så himla mycket reserver kvar. De bränns och försvinner fort genom det här tempot. 12-0-1. Period 2 är det i. Vi vill så gärna se ett mål i matchen. Gör inget om det är svenskt. Inte mycket. Sundin mot Kappanen. Ner till Karalakti. Förbi Sundin. Ner mot Ölund.
pucken in mot Thornberg istället. Thornberg bort mot Modin, går upp mot blå linjen där inte Linna hade hunnit dit. In över till Karalakti. Bakom målet, Thornberg hinner inte ta tag i den pucken heller. Jokinen skjuter på Thornbergs skridskor. Sundin jobbar bra defensivt, kan sätta igång spelet, spelar i ryggen tyvärr på Ölund. Finländarna genom Jokinen får ner pucken i svensk zon. Till fin dragning där Kim, av Rintanen, som ska spela till Kappanen. Och då får Kappanen pucken lite för långt bakom sig. Nu är det Modin som kör solen. Kiprosson, bort mot Kappanen igen. Ölund på honom och det blåst för en offside. Det känns som om finländarna har lättare att komma innanför den svenska boxen och få till ett avslut i anfallet än vad vi svenskar har. Typ Rintanen här, en individuell prestation som han går förbi sin svensk. Det är tur att de missar den passningen. Ja, lite grann på Thornbergs klubba. Det stör också förstås finländarna. Jag har också känslan av att finländarna har väntat och väntat och väntat. De har spelat defensivt. Nu börjar de också bli lite otåliga. Vill upp och avgöra matchen. Mm. Är det dags att sära på Sundin och Forsberg? Ja, för Forsberg har haft pucken mycket. Sundin har inte sett mycket av. Så att, det kanske inte är så dumt. Kanske byta Sundin-Renberg. Ta byten. Bara liksom att göra någonting för att väcka dem. Niklas Falk mot Ikonen. Dahlén. Och ner mot Timonen. Tittar upp. Dålig passning, svenskarna kan ta hand om den där. Det är Hevelid, Sal åker ut, ser att Hevelid jagas. Det blir Falk, Falk. Upp till Renberg, Renberg tappar kontrollen. Pucken ner mot Kiprosov, slår pucken tillbaka till Falk. Falk till Renberg. Dahlén jobbar, Timonen är först. Renberg trycker till hårt mot terminen. Och in i zonen då är det en avvaktande offside. Nu åker armen ner när svenskarna åker ur zonen. Tillbaka igen, in i den samma. Kiprosov fram mot Alatalo. Hevelid bryter med skridskon, vet inte var pucken tar vägen. Sidan, bort till sidan. Terminen av pucken. Hevelid hakar upp honom. Belasten är ganska smart fram till Dahlén. Men Dahlén har inget bra alternativ. Han försöker då komma fram själv förbi Lydman. Tappar både puck och anfallet för Sverige. De får börja om igen. Jag tycker det här börjar glida över åt finns koll. Alltså. En pessimist. Ja, jag är tyvärr. Kim Jonsson lägger fram mot Kjellberg. Kjellberg kan rotta tillbaka pucken. Nu kommer han i läge och så har han bra läge. Skjuter målet och räddar turen. Får inte Kjellberg till någon ordentlig skott på heller. Bra svensk chans. Ja, den första riktiga ordentliga målchansen på ett bra tag för svenskarna. Och det är en individuell prestation av våra amatörer, Patrik Kjellberg här, som går igenom. Vi måste som sagt sprida på graserna lite mer än vad vi har gjort hittills. Alla måste komma in och känna sig delaktiga i matchen. 14-13 in i andra perioden. Bra initiativ av Patrik Kjellberg. Sikta på the five hole. Han har alltså fyra hål i hörnen och sen har man ett femte mellan benskedet på målvakten. Det kallas the five hole i Amerika. Karalakti undan. Kim Jonsson ner med pucken igen, tillbaka till Karalakti. Helminen. Förbi Sundström, men då är det offside. Här är just finländarna väldigt noggranna med att inte skicka pucken genom mitten, utan lägg den då i sarg. Hellre får vi en avlåsning på offside och flytta upp spelet än att svenskarna får bryta ett uppspel i mitten och kontra. Det är Kronor som har spelat 14 matcher utan förlust. Senast Sverige förlorade var faktiskt mot Finland i en landskamp i Oslo. Som finländarna vann med 7-2 då Sverige inte hade med sina spelare från finallagen Djurgården och Färjestad. Finländarna hade inte sina bästa, allra bästa med heller ska sägas. Sundström. Johansson. Kjellberg. Tas undan av Karalahti. En nykomling i det finska laget som har gjort en utomordentlig turnering. Sverige drar sig tillbaka för att spela lite finskt och få uttrycka så. Helminen kommer med pucken. Micke Johansson lirkar sig förbi honom. Kommer inte förbi Ölund, in med passa iväg pucken i alla fall. Thornberg attackerar då. Dåmainen. Så Sundström jobbar defensivt skickligt. Hittar passningen till Ölund. Ölund kan sätta igång en motattack om han spelar med pucken till Kjellberg. Kjellberg. Micke Johansson är med honom, men Micke får ju inte den där passningen.
Thunberg. Lättas pucken till. Mot mittet Micke Johansson. Micke tas bort av Rotto till Kjellberg. Kjellberg Ölund med sig upp och släpper bak. Alltså Jonsson ska skjuta. Skjutmålet redan med stöten på klubbhanden. In kommer Rotto nu. Stor stark in och så lämnar han över till Lios. Lios skjuter. Sano skär ut. Tar bort vinkeln. Och det är 0-0 fortfarande. Nu börjar man komma upp i banan i bägge lagen. Nu vill man göra det här målet som kan få matchen och svänga åt ett eller det andra hållet. Tommy! Jag vill haka på Håkans resonemang här att Finland håller på att ta mer initiativ och på väg mer in i matchen, få mer puckkontroll och så vidare. Det tycker jag är bra för att svenska lag spelar alltid som bäst när de får försvara sig, spela på kontring. Då får vi bättre ytor också framåt. Så att jag ser det som positivt, inte som negativt. Se om Sverige ska kunna gå obesegrade genom den här turneringen. Sverige har gjort det tidigare. Allra bäst i 1962 då Sverige vann sina 7 matcher. 1953 vann Sverige alla 5 matcherna. Och i Moskva 57 var det 6 vinster och en oavgjord. Nu är det hittills 8 segrar. Och med böckerna Nordström. Bort mot Jönsson. Så kommer Nordström att få Rotto på sig. Tacklar spelarna varandra. Nordström vinner duellen men tappar sen passningen. Så kommer då Hebelid och tacklar sig. Jönsson hinner inte dit och så skottar Lydman. Så går det över. Över plexiglaset också. Ja, finländarna börjar ligga på nu. När de vill ha chansen så trycker de på med 3. Det är bra för oss. Tommy Salo är tryggheten själv där bak. Hoppas att han håller i. Så får Jörgen Jönsson åka ut. Jörgen som alltså idag gör sin 100:e landskamp. Peter Nordström sin 20:e och Jonas Bergqvist sin 271:a. In istället med Sundin, Forsberg, Modin. Ingen ändring där. Jonsson och Hevelid i backen. Ikonen ska teka mot Mats Sundin. Och gör så. Lina. Karalakti. Ingen icing. Full fart på Kappanen. Salo. Upp mot Jonsson. Hans Jonsson. Sprätter pucken. Forsberg. Han har inte fått kontroll. Gustav Jokinen. In av Hevelid i zonen igen. Lina. Modin påcheckar. Misslyckad uppspel. Ner av Forsberg. Forsberg har med sig Sundin. Han tar som hand av Lina. Hinner inte på väg passning. Till Forsberg igen. Som får Karanakti på sig den här gången. Han jobbar hårt. Sundin. Ner igen i zonen av Christer Olsson. Sundin där framför målet. Modin som nu åker bakom Forsberg för pucken istället. Forsberg framför målet och så lättar han den mot stolpen. Men det går istället på Karalakti. Och vi kommer inte in inför den finländska boxen. De är stenhårda där framför mål. Det är alternativ finns det ju. Där kommer Forsberg nu då. Nej, han kommer inte dit igen och så ligger pucken framför. Vad kan svenskarna göra för att lösa upp den här boxen? Ja, det måste mer fart till. Vi måste komma in i zonen med fart och bryta in. Tänk en sån som 100 kilo Sundin. Om han har fart så tar han med sig 2 spelare in och sen släpper man pucken. Hela tiden hindras vi att komma in innanför Sylander. Mycket bra finländskt jobb. Karalakti och Timonen här är väldigt starka. Framförallt Karalakti. Jag skulle vilja se mera svenska backskott. Ja, men då måste ju också pucken komma upp till backen. Som det är nu så håller det på att gå runt i hörnen. Då. Man försöker att bryta sig in i dåligt fart och dåligt tempo. Då hinner finländarna med. 17-18 in i andra perioden. Fortfarande mållös i Zürich i VM-final nummer 1. Niklas Falk böjer sig ner mot Ikonen. Kiprosson. Dahlén på honom. Renberg stoppar, sätter fart. Har med sig Dahlén. Skjuter från dålig vinkel och det är lätt för Solander. Det är skott i alla fall på mål. Så det blåser lite för snabbt kanske.
Och det är dessutom att man får ett skott i den läget istället för att gjort som förut vända runt. Det innebär att finländska backarna nu vänder sig om för att se vart tog pucken vägen. Då kan de också tappa kontrollen över de svenska spelarna. Släpper Sjölander till en retur i det läget till exempel, då kan vi få igång en snurr som ser det mer ner till att vi hinner bryta in då och få locka ut finländska backarna. Mycket viktigt med skott i det läget. Bättre än att hålla i pucken. Nikonen får peka igen mot Falk. Dahlén, Tim Jonsson försöker styra, gör det enda framför målet. Sjölander hinner greppa pucken. Ingen svensk som är möjlighet att komma innanför och skymma. Återigen väldigt starkt finländskt spel av backarna. Renberg var ändå där i alla fall. Typiskt att det är här. Har vi Ikonen mot Falk än en gång. 2,5 minuter kvar av andra perioden. 0-0. Dahlén mot Timonen. Fallet bakom. Så oerhört skicklig där nere Dahlén. Han står bara still som om han var fastvuxen i isen. Kiprosoff bort mot linjen. Kim Jonsson ner till Renberg. Renberg upp mot Falk. Falk får inte till något skott. Går bort istället pucken mot Christer Olsson. Christer Olsson ner bakom målet till Dahlén. Dahlén har Renberg vid sin sida. Och Ikonen också. Renberg tar pucken. Renberg, Christer Olsson. Ner med pucken i hörnet igen. Och ut i mittzonen till Christer Olsson än en gång. Falk ner med pucken in i anfallszon. Lios tar ut den. Bakåt till Timonen. Timonen fram till Lydman. Lydman ut puck. En passning som inte kan tas hand ordentligt av Leo. Eller till dåligt byte av svenskarna. Timonen, Helminen in i zonen. Fintar med Kim Jonsson. Pucken till Niklas Sundström. Läggs ut av Micke Johansson. Kjellberg kommer dit. Lydman är före. Får ner pucken i svenska zonen igen. Kim Jonsson, bara minuten snart kvar av perioden, fram att åka på för Kjellberg. Kjellberg har kunnat passa, hade jag hoppats på, men gör en kort passning. Nu kommer den bättre över till Micke Johansson. Micke in mot målet, går förbi Kjellberg mot Niemi. Kjellberg in med Niemi, Sarin och pucken till Peltonen. Peltonen lägger pucken bakom ryggen på sin finländska kollega Tuominen. En minut kvar nu alltså av perioden när Ölund spelar lugnt och sakta till Micke Johansson. Fram till Kjellberg, till Micke igen. Till Thornberg, till Ölund, tacklas i ryggen av Karalakti. Karalakti får svenskens klubba i huvudet. Ölund tappar sin, och så byter sig fram mot Peltonen den där passningen. Bra gjort Sjödan. Sundin som jobbar bakåt, och så bryter också Sundin. Och lyckas svenskarna komma igen, ett anfall med sig. Forsberg går över till vänster istället. Pucken hoppar och far, svårt för Sundin att få kontroll på den. Där har han den och skjuter den från dålig vinkel. Målvakten får den på benskyddet. Alltså Jonsson ner till Forsberg. Forsberg tacklar undan sin finländare. Koncentrerar sig sen på pucken. Spelar mot skridskorna tyvärr på Rintanen. Och Linna, när det bara är 10 sekunder kvar av perioden, lägger ut i mittzonen. Ner igen till Forsberg. Lättar över pucken till Sundin. Så är det slut på den här andra perioden också. Och vi har fortfarande 0-0 efter två perioder. 11-7 skott. Svensk dominans med puck återigen. Men vi kommer inte in framför det finländska målet. Vi måste ha högre fart. Vi måste ha mera genombrottskraft för att det här ska fungera. Serien med riktigt mycket hjärta. Viasat Hockey sänder live från både Hockeyallsvenskan, playoff och kvalserien. Sveriges hetaste hockeyserie, Hockeyallsvenskan. Premiär 16 september i Viasat Hockey. Lasse Kink och Håkan Södergren är våra kommentatorer. Det är snart dags för nedsläpp. Vill ni att Kent Forsberg plockar om någonting i laget? Det är du som vill. Jag som berättar vad som händer. Ja, jag tror att det skulle vara nyttigt. Bara att göra en förändring för att få killarna att tänka på att det här måste vi göra någonting som vi inte har prövat under matchen tidigare. Dessutom så tycker jag vi ska också ha i åtanke att det här gäller alltså spelet på bäst av två matcher poängmässigt. Det räcker med kryss idag, det vill säga oavgjort.
och sen 2 poäng nästa match. Vi kan ju också tänka oss att finnarna inte orkar med det här trycket. Det är jobbigt att spela utan puck. Mm. Kent Forsberg tyckte att Sverige tog över i slutet av den andra perioden. Håller du med? Man tog över beroende på att finländarna drar sig tillbaka och formerar sig egna zoner. Problemet är ju om man inte har respekt för att finländarna också har ett anfallsspel, ett kontringsspel. De försvarar sig väldigt bra, men se upp, det kommer en kontring då och då. Den tredje och sista perioden blir oavgjort i den här matchen, så blir det alltså ingen förlängning. Det kan bara ske i morgondagens match om båda lagen har lika många poäng efter 2 matcher. Här kommer Peltonen. Peltonen är en jättefin dragning, men den går inte Ölund på. Så den var inte särskilt bra. Stället Ölund nu. Uppspel från Forsberg som där han hade hoppats på pucken över till Fredrik Modin. Väldigt disciplin i byten av finländarna. 25 sekunder och sen åker de och byter. Ölund, bra som kull, får en utvisning med sig. Efter 32 sekunder av den sista perioden får Finland sin tredje raka utvisning. På plats som vanligt. Hasse heter han, tror jag, va? Hasse Hansson. Som står i katalogen som hejaklacksledare. Utvisning på Mäkiaho. Hans andra i matchen. Och Sverige får alltså ett numerärt överläge nu då. Bra. Släpper vi in Dahlén, Falk, Renberg, Jonsson, Christer Olsson. Vullentek, uppspel på Renberg. Dahlén bakom mål. Spelar upp pucken på backar. Skott och jobbar på returen. Ett önskescenario. Jag tycker du ska gå i mål. Där har du slutönskningen. Ja. Jag nämnde inte det. Bra. Och så ner med. Christer Olsson lägger in pucken och så gäller det nu att jobba tillbaka. Och svenskarna får tag i den nu. Där är Renberg, får den på benen, studsar bak till Dahlén. Dahlén bak till mot Kim Jonsson. Kim hinner inte fram. Lios får hjälp nu i mittzonen här av Rotto. Rotto tacklas av store Renberg. Kim Jonsson, så kommer Forsberg igen. Kim Jonsson. Så transporterar vi pucken fram mot Sundström in till Renberg. Renberg går mot målfält. Men hade vi varit 5-5 hade utvisningen kommit. Ja, vad tyckte domaren att det var en schysst tackling? Så han har uppfattat den här situationen. Har han uppfattat den rätt kanske? Är det där inte slag på skridskorna? Jo, Niemi tar ju inte allt på pucken, va, utan han slänger sig snett bakifrån, och i och med att han missar pucken så slår han automatiskt bort benen för Renberg, och då är det en klipping. Du vet, skulle vilja ha reglerna så att om man blir nedslagen i det läget ska man ha straff, för han är ju på väg igenom. Nu vet jag att det är så internationellt att man måste i stort sett vara utom räckhåll om det är dragen, hur man nu kan bli det, för att det ska bli straff. Ja, det är sällan det döms straffar, tyvärr. Ja, det är ju, dels är det publikvänligt, dels är det svårt att göra mål på straffslag, så det skulle dömas betydligt oftare. Men Sverige får inte ens utvisning på det där, vilket jag tycker är käppre åt skogen. 1-20, har det gått perioden, 1-12 av utvisningen. Ölund. Dåligt tempo. Forsberg. Står still för mycket. Ölund in då. Modin står still, kanske får han pucken för långt ifrån. Karalaki. Undan bort upp mot Forsberg. Forsberg har bakom målet Sundström. Sundin är i vänsterbacksposition. Där. Bort mot Ölund. Ölund laddade först för skott och spelar bakåt till Sundin. Där kommer direktskottet och returen in till svenskarna på. Solander suger åt sig pucken. Bra att vi använder Sudden när han står som back. Att han skjuter också. Men då har vi den här detaljen att vi ska vara inne på målet först och de returer som kan eventuellt komma. Här håller de finländska backarna oss. Se Modina till exempel, har en möjlighet där. Timonen håller i honom. Där är bollen kvar. Sundström, Forsberg, Modin, Ölund och Sundin. 5 svenska professionella ishockeyspelare på isen. Och målvakten Salo därtill. Finland har bara en proffs i det här VM:et. Det är Kapanen från Carolina. Där bort pucken till Modin. Modin då. Till Forsberg. Vår situation går ändå bak till Ölund. Nu kan han ladda. Där kommer skottet tätt utanför. Returen går mot Sundin. Över till Ölund igen. Till Forsberg. Bak till Ölund.
20 sekunder kvar på utvisningen. Sundin och offside. Ja, vi har för dålig fart. Hörs det inte ner när vi skriker uppifrån? Och idag kan man inte skylla heller på att det är så där olidigt varmt som det har varit tidigare. Jag tror att du kan Forsberg få skruva upp grabbarna lite grann. Över 1-10 det här av powerplay från våra framgångsrika killar när det inte händer ett dugg, va? Mm. Bra, in med nya friska krafter. Med den här femman som har varit den som varit minst framgångsrik offensivt, men däremot varit bra defensivt. Nordström, Jönsson och Bergqvist. Evelid Jonsson. Här är alltså två backar som har inte gjort något mål och forward som bara gjort 4 mål totalt. Kanske löser det. Hasse Jonsson. Bergqvist. Bra spelat Jönsson. Jönsson får lite till och skott i turen över till Hemeli. Ner till Nordström. Bakom ryggen är Jönsson. Fem utspelande finländare igen. Och så har Peter Nordström tappat ena handsken. Ner till Jonsson. Tillbaka till Nordström. Stötta förbi honom. Turen störtar lite oturligt för svenskarna. Går ändå till Hemeli. Evelid via sargen. Upp mot Linna. Tillbaka ner till Falk. Falk hakas, ramlar upp igen. Ner med pucken. Kjellberg ensam svensk som påcheckar något så nära allvarligt. Men han hålls undan då av Linna. Finländerna kan komma igenom Lios. Lios mot Falk. Ner förbi. Tåmainen. Kjellberg. Ner i zonen till Kim Jonsson. Jonsson har på sig då Mäkiaho, lämnar över till Christer Olsson. Mäkiaho högt uppe till Niklas Falk, tappar inte den pucken där, då kan det bli farligt, gör det ändå. Rutto, och så har matchen stannat till igen. Nu får finländerna tid att ställa upp i och med att Christer Olsson ställer sig stillastående bakom mål. Nu har vi 5 finländer att försvara oss mot hela tiden. Falk. Christer Olsson, nu sätter vi fart. Christer Olsson är bra på skridskorna. Skott, räddas lätt av plockhanden hos Zuland. Dahlén, Modin. Passningen blir fel. Går till och så vem spelet? Thornberg, men svenskarna åker och byter. Sundin i alla fall jagar pucken. Tas av Zulander, slås via sargen upp till Thornberg. Thornberg ner igen med pucken. Modin kommer på vänstersidan. Och då blåses det för någonting som jag inte hann uppfatta riktigt över sargen. Det här var icing. Hopp! Tommy Salo har ju gjort några fantastiska räddningar i den här matchen. Jag tycker det skulle vara roligt att höra vad han tycker är roligast. En benparad eller att ta pucken med plocken? För mig spelar det faktiskt ingen roll. Bara du är med på rörelsen hela vägen och du vet vad du gör, så tycker jag att står i vägen och gör en bra räddning ändå utan att ta med plocken, så är det lika bra. Så kan det vara. Jag trodde annars att ta en rackarrökare i plockhanden, att det skulle vara något extra. Och de försöker väl få det att verka så i alla fall ibland. Håller i paraden och visar upp sig för fotograferna. Sundin, Modin, Forsberg, Thornberg, Ölund. 4-20 in i sista perioden. 0-0. Finländerna tekar med Kappanen från Caroline. Vinner finländerna den tekningen. Karalahti över till Linna, ner till Ölund. Känsla av att ingen vågar göra det där avgörande rycket. Ska komma här nu? Kommer Modin. Modin laddar. Det är bra skott. Benparad av Soland. Bakom mot Modin går till Kappanen. Här ser Forsberg. Forsberg där och fiskar. Trycker till med klubban. Stör finländaren. Modin hjälper till. Linna mot Forsberg. Forsberg sparkar plocken bakåt till Kim Jonsson. Ner igen mot Finlands mål. Och det är upp, så. Tackning av Forsberg. Och Karalahti. Pucken över till Linna fram till Kappanen. Kappanen hålls av 2 svenskar och ut i mittzonen går till Sundström. Sundström fram till Micke Johansson. Micke har inte riktigt rätt riktning. Lägg pucken ut igen. Ner av Rintanen i svensk zon. Alltså Jonsson upp till Micke Johansson. Via sargen upp mot Kjellberg. Får på sig Kiprosov. Sundström hjälper till. Sundström på sig Alatalo. Pucken bak till Hevelin. Hevelin ner med pucken i zon. Timonen mot Micke Johansson och Hasse Jonsson. Pucken mot Alatalo. Före där ligger Hevelid och slår pucken över sargen. Till Tommy Bostedt.
Ja, det som kommer att avgöra den här matchen, det är vilket lag som gör den avgörande missen först. Därför är det extremt viktigt att spela med tålamod här nu. Att inte chansspela med sidledspass i egen zon eller i mittzon, utan spela i djupled. Ta röd linje, få in pucken djupt i anfallszonen, pressa det finländska försvaret och sen snabbt hem med fem man om vi inte får tag i pucken där nere. För att första allvarliga misstaget, det tekniska misstaget, kommer att avgöra den här matchen. 5:40 har gått av sista perioden. Inget mål. Hasse Jonsson. Peter Nordström. Gör en djärv åkning. Lyckas med den. Bort mot Jörgen Jönsson. Jörgen hinner inte åka i fattor. Finländarna lägger undan till en icing. Om inte Salo vill att det där ska... Hade han var nog tur att han gjorde sådär. Så hade det gått genom målgård i alla fall och inte blivit någon avblåsning. Så nu kommer en avblåsning i alla fall. Jag får den här... konstiga känslan av att finländarna medvetet lurar oss. De anfaller inte på något sätt, utan de första fem minuterna av varje period så har de mer eller mindre slag ifrån sig. Och ju längre perioderna har kommit, desto farligare har deras kontringar blivit. Och jag... Vad tycker du, alltså? Nu måste du hjälpa mig, alltså. Lurar de oss, eller orkar de inte? Nej, de orkar inte. Det är det? jag är lite frustrerad nu, alltså. Jag undrar... Nej, de orkar inte. Jag lovar dig. Tack. Kim Jonsson. Vi byter sida. Över till vår tillbaka av Christer Olsson. Upp då, in i mittzonen. Nordström, Bergqvist. Fram till Jörgen Jönsson. Jörgen kommer tvärvända. Christer Olsson framför målet. Backningen går inte dit och det är lite farligt hemåt. Men svenskarna har backat till en form av Bergqvist som har tagit Christer Olssons plats. Där borta är Berka. Bryter i anfallet. Helmenen. Upp igen av Karalakti. Och så bryter svenskarna igen genom Christer Olsson. Så kan Sverige få kanske en 2-mot-2-situation i alla fall. Här går lite för sakta Nordström. Nordström lägger mot mål och där är Solander, styr undan. Framför mål står Bergqvist. Får inte passningen av Jörgen Jönsson. Helmenen. Påcheckas av Jönsson. Slår en passning som blir fel. Bondberg tillbaka in i anfallszon med pucken. Och sen icing och finländarna får till det bytet de vill ha. 7-0-2 in i sista perioden. 0-0. Ja du, Ken Forsberg, undrar vad han tänker. Jag tror också han står och tänker precis på samma sak som vi frågar oss här uppe. Lurar finländarna oss eller är de så slitna så att vi måste sätta in en ännu högre växel? Ja, det kanske inte är så lätt. Kan svenskarna öka, tror jag? Nej, men i så fall så finns det väl inget att tveka på. Kan man höja tempot så är det väl det en självklarhet. Ja, men de har ju alltså kommit in i någon form av hålla i och vänta ut finländarna som inte har lyckats. Och då egentligen att komma överens om att nu måste vi åka och hitta passningar istället, va? Det är tufft, för då spelar man ändå likväl runt den finländska boxen hela tiden. Man måste ha tempot rakt in i boxen. Man måste ha en som öppnar en gata. Ja, det gör Renberg i det här anfallet, hoppas jag. Ölund kan skotta, det gör han, skjuter han med returen då. Hinner inte svenskarna på, Ölund kommer lite för sent. Ett bra skott av Ölund. Svår situation för finländarna. Då kommer Renberg igen, Dahlén hjälper honom. Renberg brottas med Lios, där är också Dahlén. Dahlén kan inte få tag i pucken här gången. Jo, det gör han till slut i alla fall. Skott bakåt till Dahlén, kan inte göra den där dragningen för finländarna är på honom. Upp med pucken då, Meki Ahau. Ja, hakas bakgrunden med svensk, där var det väl i alla fall... jag hade inte protesterat för en utvisning. Jag vet inte vad Dell såg där, han måste ha tittat bort. Och andra gången som Mäki har ramlat på samma sätt. Då. Du menar att han filmar? Ja, han hjälper till lite. Pucken upp mot Forsberg, han tappar pucken, får ta tillbaka den, kan inte det. Sundin istället, han tittar upp, han har med sig sina medspelare någonstans. Nu har du fart. Fortsätt. Ja, runt. Niemi kommer han inte. Niemi gör det där bra. Och så kommer Forsberg och Kappanen. Och brottar Sundin, han hinner inte dit riktigt. Och Peltonen tar pucken. Jokinen tar pucken. Jokinen. Oh, 3-2. Hasse Jonsson backar in till Kappanen. Kappanen spelar fint över. Bra läge för Rintan. Rintan kommer ur läge och så rättar svenskan. Men tillbaka till Kappanen. Skjuter utanför via svensk B. Man krossar pucken. Upp över sargen. Nej. Går inte ut personen. Där lyfter Sundinen in i egen zon. Och vi går till Åke Unger.
En väldig aktivitet i det finska båset förstås, och en del av den finska taktiken består i att ha korta byten, som de säger, kötta på, alltså spela väldigt fysisk närkampsishockey och med väldigt stor rörelse. Det är väldigt, väldigt mycket självförtroende i Finlands bås just nu. Se om det hjälper. Ikkonen, Terminen, Alatalo, Linna, Karalahti mot Jörgen Jönsson, Bergqvist, Hevlid, Jonsson, Nordström. Nej, Kim Jonsson är det som är back med Chris Rolsen. Bra teckning, Jörgen. Linda går Bergqvist. Jörgen Jönsson sliter med klubban, gör också Bergqvist. Jörgen kommer ut med puck. Upp till Bergqvist direkt, ja. Eller över, det var Hevelid som var inne, där igen. Så skjuter han och så är det målvakt i en tur, och så är det turen kommer finländarna först på. Karalahti, Karalahti har Törmenen till vänster, har alla tallar till höger och kan inte gå in i zonen för att han gör det lite för långsamt, och det är en avvaktande offside. Nu har finnarna grejat upp det. Och så snabb pass, snabb pass. Kim Jonsson vill inte passa, för Sverige håller på och byter. Där kom pucken i alla fall till Micke Johansson fram mot Christer Olsson, men det är tyvärr i passningen lite för elaktiga. 9 och 21 har gått av den tredje perioden. Det är alltså 0-0 mellan Finland och Sverige, för det är Finland som har hemmamatch idag. Vi ska alldeles strax ge de tre kandidaterna. Det här är ju en bil på spel. Jag vet inte om du har hunnit ta ut alla än. Jo, det har jag tyvärr gjort. Alltså. Det är tyvärr två finländska spelare en gång. Vi börjar med Antti Jussiniemi, nummer 27 i det finländska laget. Vår andra telefonnummer. Ville Peltonen, nummer 2. Och Mikael Renberg, telefonnummer 3. Niemi, Peltonen och Renberg, där har ni våra tre kandidater. Finländarna i egen zon, 10,5 minut kvar av matchen. Timonen ner att åka på första hand för Kim Jonsson. Kim Jonsson, alternativa spelare, det ena är dit och så fram till Micke Johansson. Micke lägger bak mot Kjellberg, vad han hoppas. Peter Olsson istället. Kim Jonsson. Kjellberg, enhandsfattning. Ner att åka på för Micke Johansson, Kiprosoff där. Micke, han sparkar med sig pucken, han får hjälp av Kjellberg. Kjellberg bakom och backspot direkt, bra! Ja! Och Kjellberg! Assisterad av Kjellberg! Johan Kornberg gör sitt andra VM-mål och han har bara gjort 3 mål totalt i sitt ishockeyliv för landslaget. Och Ente Sulander, tack och lov, nere lite för tidigt och släpper in det där onödigt. Inte direkt tycker jag i och för sig, men det kanske han tycker, va? Jag tycker inte att det är för mycket folk framför heller. Jag ser han hela vägen. Kjellberg assisterar till det där målet. Och det var snabbt spel nerifrån hörn till en back som slog på direkt. Inget märkvärdigt skott, men just att det går lite fort gör att Sulander blir lite overksam där, tycker jag. Sverige gör 1-0. Vi vann förra matchen med 1-0. Målskytt en gången, backkollega Ölund. Ja. 31 gånger insatsen ger resultatet 1-0 för Sverige. Det känns ju inte som frukten av något skönspel direkt det här, utan det här är vårt arbete alltså. Låt oss glömma det. Låt oss se till resultatet 1-0 efter 10-0-7 av sista perioden. Nu måste finländarna komma ur sitt igelkott försvar. Hevelid, Hevelid upp i mittzonen. Bort mot Sal. Hasse Jonsson. Mats Sundin. Sundström in här med Sundin och Forsberg nu. Ner med pucken av Hasse Jonsson. Forsberg och två finländare, en för mycket. Hevelid stoppar. Ner igen i hörnet med pucken. Går mot Lios. Sundström sparkar till Forsberg. Forsberg tacklas av Linna. Svensken har en härlig balans. Men trycks ändå ner, men han är snabbt uppe. Stuttar då. Pucken till framför målet då. Nej, Sundin hittar inte Sundström. Till Forsberg istället.
då tackar en gång till och den här gången faller han. Det går inte att stå mot ytterligare en tackling i samma läge, det förstår jag. Sundström där så håller Forsberg på att bråka med Linna. Sundin tar pucken, Sundin går runt och så lyfter han upp den då. Alltså det blåst för en dubbelutvisning eller? Nej, jag tror att han blåser för offside i målgården. Foppa går rakt igenom målgården och försöker interfera de felländska backarna. Du har inte den uppfattningen som jag hade att Linna tryckte in honom där. Vi går till Tommy Boustedt, får vi höra vad han tycker. Ja, det är svårt att se från den här positionen. Det är långt bort till det finländska målet. Men när Sverige gjorde 1-0 här så blev det givetvis en fantastisk glädje bakom mig här i det svenska båset. Och även på isen. Det var alla utom en spelare som såg väldigt glad ut. Det var målskytten Thornberg. Han såg mest förvånad ut. Åke Unger. Febril verksamhet i Finlands bås nu. Ingen sitter ner under själva spelet. Det är massor av aktivitet hos Aravirtas pojkar. 11 och 20 har gått av sista perioden. Sverige då i sin 1-0-ledning. Renberg långt uppe. Svenskarna är ivriga nu att hålla kvar pucken i anfallszonen så inte finländarna ska få någon attack. Ner med pucken av Kim Jonsson. Christer Olsson och Dahlén och Renberg. Renberg som har jobbat stenhårt matchen igen. Som har anslagit en attack som svenskarna har försökt i alla fall. Så vill Renberg byta. Då kommer Nordström in istället. Finländarna genom Lydman. Lämnar över till Kappanen. Kappanen går på Nordström. Och direkt på till Kim Jonsson också. Och så Dahlén. Dahlén lämnar bakom ryggen till Nordström. Nordström är ensam. Svenskarna håller på att byta. Ner med pucken i hörnet. Där hittar du sin klubbkompis Jörgen Jönsson. Vidare till Raimo Helminen. Helminen inte särskilt snabb skridskåkning. Han får ändå ner pucken i svensk zon. Får mot Jokinen. Jokinen har på sig Jörgen Jönsson. Pucken fram till svensk mål. Skott direkt av Ville Peltonen. Var tar den vägen? Nej! Är det mål? Nej, det är mål. Det är borten. Målgården slår ut med händerna direkt. Det ligger en finländare i målgården. Jag undrar om han inte dessutom hade blåst innan. Ja. Men varför kan jag inte ta en utvisning? Ja, interference. Och detta mål är icke-mål. Det som Peltonen lyfter in i det svenska målet. Därför finländarna drabbas av en utvisning. Det kan att han slår ut med armarna direkt också så har han så att säga, gjort klart för alla att han tänker inte titta på någon kamera. Och. Ja, det här är ett beslut som direkt missgynnar Finland och upprör finska båset. Massor av finska spelare fram och slår med klubborna i planket. Om ni hör publikens visslingar så förstår ni ungefär också hur stämningen är här nere i vinkeln. Ja, det förstår jag sannoliken nu när det blir en svensk som åker ut. Då skulle ju domaren inte ha blåst. Nej, det är alltså när Ölund håller i helmen den här som domaren sträcker upp handen. Och vad han helt enkelt gör fel då, det är att han inte blåser av spelet innan Peltonen får pucken. Finländarna hävdar att de har den under kontroll. Jag undrar om han inte hade gjort det ändå. För jag såg att han... Pipan i mun, ja. Tommy Boustedt igen. Ja, min uppfattning är att han hade blåst precis innan Ville Peltonen lyfte upp pucken. Och då är det svårt att ändra det beslutet. Ja. Är det blåst så är det blåst, Håkan och Lasse. Men det var finländarna som hade pucken som kanske inte skulle ha gjort det. Men nu har finländarna i alla fall den chans de så länge har längtat efter. Och här är de bra i allmänhet inom det här överläget. Så de svenskarna också kan hålla sin fina statistik. Det var schweizarna som gjorde mål på Sverige-turneringen. Numerära överläget. Skott där har lagt, det kan vi väl förvänta oss. Om vi nu inte Sverige kan ta tag i pucken. Timonen spelar upp till Helminen och så kom passningen mot Peltonen. Ja, det är ett tvåzonspassning. Bra domar, det är helt riktigt faktiskt. Antti Jousiniemi, Ville Peltonen eller Mikael Renberg. Det är de tre spelare som vi kan välja mellan till matchens bästa spelare. Och det var väl en Saab Turbo? En bil är det i alla fall i första pris. Det här var en sån där klassiker när Helminen drar klubban bakåt just när han var över blå linjen. Trodde att allt var klart, men just när han ska lägga passningen drar han klubban bakåt så pucken går in i egen zon och därav en tvåzonspassning. 1.38 kvar på Ölunds utvisning. Sundin, Forsberg jobbar väldeliga nu också i numerära underläge.
passningen eller teckningen vinner Sundin, med Forsberg inte tillräckligt alert för att ta hand om pucken. Ner med pucken igen i anfallszonen då, och så upp via plexiglaset ner och iväg med gummitrissan av Christer Olsson. Var det interferens på Kim Jonsson som hela svenska båset försöker påverka domaren att döma för? Helminen, passningsspecialisten, har på båset Sundin. Karalakti, Timonen, Forsberg på honom. Bakåt då till Helminen, Sundin då igen, och så Forsberg. Tacklar till finländaren ganska hårt. En minut kvar av utvisningen. Pucken går till Peltonen, Peltonen direkt mot Kim Jonsson. Kim Jonsson på Helminen nu. Är tillbaka till Peltonen, kommer tillbaka till backen. Karalakti får ladda med skott och den går över. Och så returen och kan finländaren genom Peltonen få en chans. Spelar istället, och det var bra gjort. Där bryter Christer Olsson och Forsberg kan gå ur fot. Forsberg kan göra någonting på egen hand. Sparkar med sig på, kommer han till skott? Ja, men det går inte att trycka till något hårt i det läget. Hopp, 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 hopp. Forsberg åker och byter. In kommer Jörgen Jönsson istället. In med pucken av Jocken in i anfallszonen. Kappen är ner förbi Jockenen. Och 25 sekunder snart bara kvar för utvisning. Kiprosov. Bra passning ut till Kappanen mot mål går finländerna. Det är Terminen, men han får en hakning. Det är Kimmonen som får en hakning. Går tillbaka på Hasse Jonsson och finländerna har ont. Rintanen är det som får Hasse Jonssons klubba någonstans på kroppen. Sverige är fulltaligt. Klarad av det där. Det är 5,5 minut kvar att spela. Sverige leder med 1-0. När Jokinen försöker dribbla Hevelid. Pucken går via Alatal och bakom svenska målet. Till Nordström. Nordström säkerhetsspelar och pucken går ner i finländsk zon till Lydman. Nu ska vi se om finländarna har kraft att fullfölja den här offensiven 5-5 också. Immonen, Ikonen, Nieminen. Ner av Nieminen tillbaka mot Törmenen. Går på sig Thornberg, målskytten, spelar Micke Johansson till Kjellberg, men då är det Alatalo som tar pucken. Alatalo. Thornberg, nu får du åka för att ha terminen bakom dig. Salo skjuter iväg pucken till Mattias Ölund, till Kiprosov. Ner till Ölund igen. Nu, mitten, mitten, mitten. Ja, vi vill ha den här passningen fortare. Ner med pucken öra rakt. Svenskarna vill byta samtliga fem fotbollsspelare. Nu får vi se Sverige spela precis som finländarna gjorde under de här första 55 minuterna. Salo vann igen. Till Vecchiaho, där får Salo göra sig, slänga sig utanför. Han blir interferad på väg fram tillbaka till målet. Och därför är han inte i position. Det var bra gjort att de var hinna dit i alla fall. Lätt bort. Vi har pratat om att det här är en tät match. Här går pucken ner i den finländska zonen. Vi ska se hur fem stycken finländare finns väldigt nära pucken. Riktade mot pucken. Och det fortsätter att bli så tätt. Många spelare på liten yta. Och till slut så kan inte Sverige spela sig ur det här. Utan pucken blir finsk. Det är väldigt att få svenskar än få finländer. Därför att de ringer mer. Jag glömde att säga det. Nu ska vi se om Sverige kan klara av det här. 4-28. Och Tommy Salo var så irriterad att hans väg hade blivit stängd fram till mål. Renberg. Bortre sidan idag. Dahlén går förbi Karalakti. Gör den här speciella dragningen. Och Sinnen. Inne framför målet där Falk stod ganska långt bakom. Men får inte passningen, och så får ju Renberg sin riktigt tryck av Lin. De finländska backarna tycker jag överraskar. De håller ju svenskarna utanför sig trots att svenska forward är en aningen större och starkare än finländska backar. Självklart är de lite snälla då givetvis. Det såg jag på Linda. Men de har alltså Linna är VM-debutant. Lydman är VM-debutant. Niemi är VM-debutant. Karalakti är VM-debutant. Fenomenala insatser måste man ju säga faktiskt. Med orutinerad manskap. Finländsk hockey är ju på väg framåt. Man har junior-VM-guld, man har två OS-brons för herrar och damer. Man är i final här, fått silver. Det är ingen hejd för framgångarna för finländsk ishockey den här vanen. Kanske får hoppas är det hejd på den idag. Sundin, Forsberg, Sundström har Modin mattas. Han har ju varit borta länge.
Så det är väl troligt att han inte riktigt orkar. 4 minuter kvar att spela. Niemi påcheckas av Sundin. Får på sig direkt Forsberg sen. Han lägger iväg pucken. Kanten han väg som full av Hasse Jonsson. Upp i mittzonen. Sundin som vinner där. Han vinner till Forsberg. Får en dålig passning. Men går fram till Sundin igen. Och får den där dragningen. Och 2 gånger så tankas han. Görs det schysst det där. Det görs väl det. Domaren anser det. Medan de här gör upp om sitt så kan vi säga att direkt efter den här matchen så kan du titta på Baywatch. Där Mitch hjälper till att avslöja en stor smugglingsliga som arbetar utanför Baywatch-kusten. Återigen starkt spel av finländska backarna som får Sundin på fall med en kroppstackling. Det är inte ofta Sudden ramlar och sånt inte. Jag trodde vi skulle få se den här dragningen han gjorde i Stockholm i World Cup. Jolly, nej vet den, Bully håller på och showar, en festlig figur som var med redan 93 i München. Och Sverige spelade VM-final också. Sverige har spelat den avgörande sista matchen i VM nu vid 9 tillfällen i och med den här. Vi började redan 57 och Sverige spelade en helt avgörande match mot Sovjet om VM-guldet. Den gången blev det 4-4, det räckte för guld. 3,5 minuter kvar. Pucken i finländsk ego. Nordström, Jönsson, Bergqvist inne. Hevelid bryter till Nordström. Tappar pucken, går till Timonen. Timonen får på sig Kjellberg som är inne i den här kedjan nu istället för Bergqvist, ser jag. Och så kommer Kappanen spelar mot Kjellberg. Kjellberg bort och mot Jönsson. Tillbaka till Kjellberg. Bra grabbar. Bra till Nordström. Nordström skjuter! Och det går. Målvakten har vissa bekymmer. Kan inte hålla pucken och returen då? Nej, finnen. Timonen pucken. Finnarna håller på byter. Intar Lios. Linna. Altola kommer med. Alatalo med. Och så är det Ölen tacklas. Pucken går in i alla fall i zon. Renberg. Och borrar ner sig. Skjuter han ett dåligt skott den här gången. Ölen ner i hörnet. Dahlén får på sig. På Karalakti. Falke där också. Stoppar med skridskon. Ölund tillbaka till Falk. Falk via sargen. Men får inte pucken dit han hade tänkt sig till Dahlén. Alla Tallon ställer. Salo spelar Micke Renberg. Sätt fart på pucken. Till Niemi. Bakom Falk och pucken. Det såg han inte. Istället är det då finländaren Rutto som skjuter. Ölund. Sarg ut. Lydman. 2 minuter kvar snart bara att spela. Några sekunder dit. 2 minuter kvar på matchen. Nu! Peltonen som har gjort ett finländskt mål idag som underkändes. Därför svenskarna åkte ut på en interferens. Helmenen och 4 svenskar. Lägger ner, vill ha tegning i svensk zon. Det vill inte Salo. Upp till Sundin istället. Sundin rycker mot Lydman. Nu kommer den där ragningen i alla fall. Så sköt skottet. Och Lydman går inte på den här gången. Stoppar svensken, men det blir ändå ett skott. Jokinen dras ner bak av Niklas Sundström. Och han åker ut när det har gått 18:34 stannar klockan på. Tommy Boster. Ja, då har vi alltså ett svenskt boxplay och ett finskt powerplay att avsluta matchen med här. Och då får vi räkna med att Finland tar ut målvakten och spelar 6-4. Så att det kommer bli en enorm press här på det svenska försvaret. Så att det är mycket som hänger på Tommy Salo just nu för att Sverige ska kunna rädda hem den här matchen. Någonting positivt med det är dock att vi har möjlighet att slå iväg pucken utan att tänka på att vi får en icing mot oss och nedsläpp i den svenska zonen. Så att under timeouten här så kan man ju då göra klart för alla svenska spelare, vilket de i och för sig är medvetna om. Du har ju varit inblandad i massa liknande situationer och suttit där Niklas Sundström sitter och åker. Men varför gör man en sån grej som Sundström gjorde nu? Inte särskilt allvarlig vid röd linje när situationen inte var särskilt allvarlig. Man är överambitiös. Man tror att situationen är farligare än vad den är. Det är slutet på matchen. Man har det i sin hand. Man vill inte tappa det. Så att det är ren överambition och obetänksamhet man gör där. Åke! Ja, Alavirta ger ut de sista direktiven kanske i matchen nu. Inför ett helt avgörande moment i powerplay. Se om finnarna kan ta fram den här effektiviteten igen. Om Sverige fortsätter att försvara sig lika skickligt som man gjort tidigare i VM i boxplay.
1.26 är det kvar av matchen. Vi har 12-6 i teckningar. Det innebär väl att vi ska känna som att trots att teckningen är nere i den svenska zonen så kan vi klara av det hela. Och sen får vi som sagt slå pucken hur hårt och hur långt vi vill. Kjellberg, Falk, Ölund, Kim Jonsson. Målvakten är kvar. Asselandet är kvar. Varför? Ja, det undrar jag också. Men det är för sig, man kan väl ta chansen först ett tag. 5-4. Ja, det är klart. Men 2-0 gör ju ingenting om det blir. Nej, men matchen slut. Så att han kanske väntar och hoppas att man får en chans 5-4. Och funkar inte det så sätter man in 6-4. Så är teckningen klart viktigt. Vinner finländarna den, då sticker han väl direkt. Men då borde han annars stirra så lite längre ut. Ja, vi får se. Det är inte vårt problem. Falk missar teckningen, det är inte bra. Karalakti kan han spela över till Timonen. Timonen skjuter och Sander lämnar returen. Pucken då är iväg med den här. Tillbaka till Timonen, över till Karalakti. Karalakti har på sig Falk. Falk får inte tag i pucken. Peltonen slår bakom målet till Tuominen. Tillbaka till Peltonen. Peltonen tillbaka till Tuominen. Bakom målet slår också Helminen. Han har pucken där för den nere mot Timonen. Där gick sekunder. Nu är det 1 minut och 5 sekunder kvar. Och Solander står där han står. Han vill ut. Han vill ut alltså, men han får inga direktiv från båsen. Han är fastbunden där nere, va? Lång gummisnodd i så fall så kommer han i alla fall ut i båsen. Undrar jag vad tankarna är hos finländarna. Det är lustigt när de fick kontroll på pucken också. Här kan man säga, det här är tvångstankar. Det finns alltså inget, vi måste göra mål va? Det finns inte den här känslan att vi kan göra mål, alltså man växer av. Nu är det tryck istället. Vi måste göra mål. Och det är psykologiskt, det är alltså en väsentlig skillnad. Tänk på Sveriges alla reduceringar och kvitteringar mot finländarna i sådana här situationer. Masken kommer förstås upp. Vi har andra situationer som din 2 gånger också. Ja. Det är bra teckning. Sarg ut. Solander där nere. 1 minut kvar att spela. Finländarna har Tuominen långt ner i svensk zon. Han kommer att åka över den svenska blå förstås alldeles strax. Helminen lämnar över. Ner med pucken i zonen till Kim Jonsson. Kim Jonsson har Tuominen på sig. Går upp mot blå linjen till Timonen på högerbackplatsen i Kalle. Nu stänger Solander. Nu har de 6 utespelare. Där på den nästa utspelare in. Helminen håller pucken spelar bak på Timonen. Timonen får checkas av Sundin. Tillbaka till Helminen. Helminen tillbaka till Timonen. Timonen tillbaka till Helminen. Kom nu. Bartos och Timonen som inte får riktigt ordning på pass eller på klubban. Nu har han det bättre för Karalakti. Karalakti skjuter dåligt skott som tar i fall. Som håller i. Vad är det rojar över? Är det Ölunds något milda behandling av Ikoner? Ja, precis. Det är riktiga silkesvantarna där. De vill alltså få sin, eller, skott på Karalakti, men han står på fel sida så att han kan inte skjuta. Sundin täcker det passet från Timonen till Karalakti ända tills det här dyker upp. Och Timonen, Tuominen, nummer 23, får en påhälsning av Ölund och det är timeout Sweden. 20 sekunder kvar att spela. Ska Sverige besegra Finland med 1-0 igen? Det här, jag undrar om det var så listigt att ta en timeout här alltså. För det, nu får ju finnarna chans att tänka på vår tid. Ja, helt riktigt. Det var min tanke här också. Vi berörde det här igår också, vet jag. Leif Borg var inne på det här med att ta timeout i rätt läge. Jag tycker inte att det var i rätt läge. 20 sekunder kvar. Finnarna stressade, får inte till sitt powerplay. Det gynnar Finland tycker jag att Sverige tar en timeout i det här läget. De får tid att tänka lite extra, vila upp sina viktigaste spelare. Och just komma i positionen och rita på pappret så att inga missförstånd uppstår. Du står här, du står där. Det var ju faktiskt det som gav det här tama finska avslutet, att just Timonen och Karalakti hamnade på fel platser. De hade glömt läxan alltså. Ja, man gör ju inte det utan man är stressad. Mm. Det var till och med så att du tycker 2+2 är svårt ibland. Många gånger. Och vi sitter här och tittar på Niklas Falk som går ut för att teka. Och då brukar vi ha ganska stort förtroende till denne part. Ja, vi har 13-7 i teckningar under matchen. Och när det handlar om vår vän Niklas Falk så har han alltså vunnit 12 av 16 teckningar på hela matchen. 75% i teckningsvinst och det är den överlägset bästa i hela matchen. Anno Araneta har sammanbitet ansiktsuttryck. Han har vunnit till och med. Han har förlorat mot Helmen. Tyvärr, ser vi här.
Helmen har vunnit 3 av 4 mot Niklas. Helmen nu jag ska mot och få pucken loss till vem? Han kommer över bak och så skott en Karalakti slänger sig. Bra Falken. Och det är Falken slänger sig och får pucken på sig. Ner igen i svensk zon. Salo lägger lös puck. En så kallad Myra, borta Timonen, bort mot Kappanen. Han är bort, det är bort! Sverige kommer att vinna, säger Håkan, och där är det klart. Det första steget mot VM-guldet är taget, men det allra svåraste för det svenska laget återstår. Ja, och det var en match som jag tycker aldrig riktigt kom loss. Men det kommer sitta i ben, hjärta och huvud på de finländska killarna imorgon. Vi har tagit första steget, de måste vinna. Dubbelt så mycket som vi måste vinna. 0-0, 0-0, 1-0 periodsiffrorna. Segerskytt Johan Thornberg efter 10-0-7 av den sista perioden. Tack Johan!